Yeah. Ja, jag vet inte riktigt var vi börjar med. Eh, ja, jag vet inte. Det har i alla fall inte börjat mer händelserikt någon vecka än den här veckan. Nej, <laughs> ja, men så visst. Fine. Inte nej. ens när de skjuter ut Donald Trump Nej, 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 det bleknar bort nu när... Ja, vår käre Sultan Kebab kommer in i bilden igen. Oh, oh, oh. Så han det. gör en stor stil här, Ja, det kan man säga. Det kan man faktiskt. Han ger sig på Fritt. rakt... på... Fritt. Rakt på, på grädde <laughs> <överallt. laughs> Rakt på roten till det onda. Det gör han. Rakt då, ja, det gör han. Det är tamme fan till optik det här. Men nu idag tänkte jag så här att eftersom vi har varit inne på det där under ett par veckor nu det här med relationer och Hjalmar Söderberg och det här med, ja han var inne på det, Jordan Peterson också det här med att visionerna där liksom. Visioner och medvetande. Ja precis, för vilken roll det egentligen spelar för att vi ska kunna nå någonstans. och Det vet jag inte, det, det känns ju lite som att vi är hörsammade på uh, momangen här alltså. Och, uh, jag antar att du inte har hunnit läsa den där men det spelar ingen roll. Där för att, det har jag inte. Nej men, men jag läser väl lite och så diskuterar vi längs mm. resans, gång, resans gång i det här. Och för det kommer ju tillbaka nu, lustigt nog alltså. Precis som det vore på beställning, förstår du. Ja, jag vet inte. Det är Jävligt konstigt alltså. Det blir lite mycket sånt nu alltså. Det blir så synkronicitet och konvergeringar och... Ja. Kalla det vad du och, och Det är en artikel i Svenska Dagbladet som kommer. och det, det är ju liksom vad man ska säga förmodligen jävligt omvälvande för många människor. på så vis. Och det är en tung forskare då som hävdar då att Maslows eh, behovstrappa är en myt. Och... Ja... Jag vet inte riktigt, så där, för jag har aldrig liksom sett det där som egentligen en trappa. Ja, eller, en, eller en slags triangel eller pyramid eller så. Där. Det har jag aldrig gjort. Någon. Jag har liksom på något vis tyckt att det alltid är alltid någonting man måste ha med sig. Man, det, det är väldigt svårt att resa framåt i, i, i tiden så där, utan att ha med sig själv. I någon mån. Det, det har jag räkn, räknade jag ut ganska tidigt faktiskt. Så där. Så att det, jag, jag trodde aldrig riktigt på det här. På det sättet. Sen trodde jag på det ur andra perspektiv. Men, det verkar som att någon, jag vill inte säga att det är så naturligtvis, men man får lätt intrycket att man försöker nu sopa igen lite grann av vad som har varit. Men jag förstår inte vad anledningen skulle kunna vara till det i så fall. Kanske inte eller så. Ja. Och, och, och sen kan... nej, varför försöker folk sopa igen de har... Ja, ja det, det vet jag inte. Jag kan ju inte uttala mig om det, varför de gör det. Men jag, jag kan men, ju tänka mig man... olika anledningar i alla fall. Det kan jag göra. Det kan... Man vet ju varför man själv skulle ägna sig åt sådana saker. Det vet man ju. Ja, men så kan man säga. Ja, ja, visst. Ja. Det är ju trots allt genom sig själv. Om man når sig själv ja. så kan man förstå mm. sig och nå andra. Mm. Ja, precis. Och det är den 29 juli 2024. Det är en ny vecka och det är dags mm. för ett måndags. Mm. Mm. Ja, så är det. Och, mm. Mm, och vi säger väl först som sist då säger vi tack för att ni utgör den förändring vi vill se vår omvärld. Och tack för gåvor på Swish och på Patreon och tack för att ni fördjupade på karlnorberg.se och tack för att ni hakar på telegramtjänsten. Det är sådana tider nu och vi kan inte riktigt... Eh, jag kör med Niklas på onsdag, kan du få höra det av mig nu? här? E, ja, det, ja. ja. Och eh, vi ska ta lite monetärmekanik, men den där rackaren är ju liksom... Det, det är ju en grej som på ett obehagligt vis hänger med... Eller samman med det här med vår självuppfattning, alltså vår självbild. För att den här situationen ska ha kunnat uppstå så måste människor ha en själslig disposition som är lagd åt egen nytta. Annars blir det liksom ingenting. Och, och återigen som vi sa förra gången det här med Jalmars Söderberg, det här att vilja bli älskad, när det högsta är att vilja älska. Mm. Och Det kan man kämpa med hur länge man vill, för man kommer ändå aldrig älska allt. Man kommer aldrig klara av att känna till allt. så Det ligger liksom en ganska så massiv problematik inbyggd i den här ekvationen. Men man måste lika fullt försöka bättre Försöka bättre med sig själv. För det är bara genom sig själv man kan förstå sin omvärld. Det är nästan som att sträva. vore målet. Ja lite grann som resan är målet ja. nästan. Ja, det ja, verkar mm. hänga ihop det där. Ja, det verkar göra det. Genomslaget var ja, massivt. A theory of human motivation, Abraham Maslow's. Eh, klassiska behovshierarki publicerades 43. Och det var som att, hela, som att hela USA hade väntat på att någon skulle berätta vad som krävdes för att, ja, för att folk skulle bli något annat eller snarare något bättre. Mm, eller kanske var det mera, ja jag vet inte. Vad var det där egentligen? Det blev ju som det blev och det blev ju inte så jävla bra. Va? Nu står hela världen på randen till världskrig. Det ja, internationella valutafinansiella systemet är skuldmättat. Jag vet inte vilket som kom först i det här, alltså, men jag tror nog att girigheten har funnits med bra länge i bilden. Alltså. Och, och, ja, ett par tusen år kanske, eller vad säger du? Du, så säger vad med varit med sen då. Ja, ja, visst. Materiella egennyttan, girigheten. Ja. Den har varit med människan. Ja. Den, dagen, den dagen hon slutar vara fullkomlig. Mm. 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 Ja, ja. Modellen var logisk. Och för att nå toppen måste man klättra. Först måste överlevnadsbehoven tillgodoses. Mat, tak över huvudet, säkerhet och, och så vidare. Alltså de primitiva behoven då. Alltså. Och sedan de sociala och känslomässiga behoven tillhörighet och självkänsla. Först därefter kunde vi, stiga, eller kunde vi bli av det vi var ämnade för, författare, tennisproffs, Mount Everest-bestigare. Ja, ja vi, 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 vi låter det vara så så länge. Georgien anammades då av politiker och företagsledare i en tid som präglades av kalla kriget nationalism och materialism, men också nyväckta tankar om drivkraft och mänsklig potential. var det som Maslows behovshierarki illustrerade. Som en pyramid, förklarade världen. Alltså. Det var bara ett par saker som... Att det aldrig fanns någon pyramid. Behovstrappan finns inte. Alltså, den karaktäristiska triangeln som skulle göra Maslow och hans teorier odödliga ritades av någon managementkonsult i syfte att, ja, kanske förenkla den lite omständiga teorin en smula. Triangeln spreds i management och psykologiböcker och sen när psykologiprofessor Maslow utvecklade teorin, kritiserade den, ja, då tog det, tog ingen så mycket notis om det helt enkelt. Pyramiden var det som fastnade, konstaterar kognitionen och psykologiprofessorn Scott Barry Kaufman. Eh, han borde veta. Nyligen hamnade Kaufman på Precise universitet Stanfords lista över världens mest inflytelserika forskare. Mm. Mm. När vi ses är han ja, en av huvudtalarna på Future Ready Brains, en konferens om kognition och lärande i New York. Under ett halvt decennium har Kaufman metodiskt gått igenom Maslows böcker och artiklar. Hans opublicerade arbeten, anteckningar och dagböcker och kopplade dem till modern forskning. Resultatet blev boken Transcend the new science of self-actualization. Sheldon då, press. Men det var inte bara det där med pyramiden som missförstods. Maslow missförstod. Scott Berger Kaufman lutar sig över sin hotellfrukost. Jag blev oerhört överraskad när jag insåg att Maslow aldrig ritade en triangel. Men det finns många missförstånd kopplade till hans arbete. Som att vi måste avklara en nivå i modellen innan vi kan kliva upp till nästa. Nej, Maslow såg aldrig livet som ett tv-spel, påpekar Kaufman. Han ansåg att människans mognad var ständigt pågående, en ständigt pågående process, eller var ständigt pågående process där vi när som helst kunde kastas bakåt på grund av vår egen osäkerhet eller rädsla. Och det är väl ungefär som gruppdynamiken, det där med... Man kan gå bak, tillbaka i de här faserna när det tillstöter mera, eller med andra inputs i, i sammanhang, en annan information som gör att det blir distorsion med det tidigvarande. Och det är väl lite grann det där att man måste ju faktiskt våga ifrågasätta sig själv i det här och då blir det distorsion, punkt slut bara. Så utan det ifrågasättandet så händer ingenting? Nej, precis alltså. Han såg mänsklig utveckling som något dynamiskt, där utvecklingen gick två steg fram och ett tillbaka. Han var också tydlig med att vi regelbundet kommer att gå tillbaka till tidigare otillfredsställda behov och att vi kan arbeta med flera behov simultant. Ja, det är ju klart att det vore väl konstigt annars. Om vi bara kunde koncentrera oss på en sak. Och då. En sak och gången. Mm. Sen kommer det något konstigt. Brister drivs av känslor. Ja, det vet jag inte. Vad sa du? Brister drivs av känslor. Ja, nu... Ja, vi väntar och ser vad han säger. Maslow argumenterade för att varje behov kunde delas upp i två sfärer. Utifrån en brist eller utifrån en möjlighet att växa. Upplever vi att vi har brist, oavsett om vi saknar mat, vänner eller självkänsla så kommer vi Kommer allt vi gör präglas av vår strävan att överkomma vår brist? I bristsfären drivs vi av våra rädslor, av oro och misstänksamhet, ansåg Maslow. Det är då vi tar till försvarsmekanismer, ägnar oss åt ägnar oss av självkritik, ägnar oss åt självkritik, tror jag bestämt det måste heta, eller försöker sänka andra. För att utvecklas som människor måste vi lämna bristsfären. Ja, e, e, Nej, det vet jag inte. Å andra sidan det är det inte att utvecklas och åtgärda brister. Ah. Ja, ja, men... Ja. Ja, ja, ja. Först då kommer vi se vår egen potential, vår möjlighet att växa. Annars kommer allt att kretsa runt att försöka få tillbaka det vi känner oss berövade på, förklarar på. Självförverkligande, inte nog. Underubik alltså. Maslow var i 30-årsåldern när behovsteorin publicerades. Han arbetade vidare med den under återstoten av sitt liv. Ja, kanske hängde det ihop med ålder eller att tiderna. tiderna förändrades. Men Maslow blev allt mer tveksam till sin ursprungliga modell, skriver Kaufman i boken. Att odla sin talang och utforska sin kreativitet kunde inte vara mänsklighetens högsta mål resonerar han i ett obublicerat arbete från 1966 och skrev han det är nödvändigt att slå fast att självförverkligande inte är tillräckligt. Vad är självförverkligande, tycker du? Det är en jävla bra fråga. Ja, man kan väl säga det, det har någonting med självet att göra och det andra har med verkligheten att göra. Ja, visst, så är det det, det, och, och att det, och då får man bryta upp de två orden. Först, först får man konstatera vad verkligt är och sen får man fråga sig vad själv är för något. Ja, vad är självet för någonting? Mm. Mm. Det är som en yin och yang-bild alltså. Det är många bilder här alltså på rad. Ja. Ligger som på hög på varandra. Så här. Ja, eller står längs en hel... rad. Ett pärlband. Staplas under ett helt liv. Ja. Eller ligger efter varandra längs vägens, väg... vägens gång. Då, läng... mm. Livets gång. Ja. Och ja, kritikerna ansåg att behovsteorin var individualistisk, egocentrisk. Men Maslows syn på självförverkligande handlar inte om prestation, påpekar Kaufman när vi ses nästa gång över ett videosamtal. Men det är ju det här att man verkar ju inte ha riktigt klart för sig i de här sammanhangen vad självet är för någonting. Och det verkar ju häpnadsväckande konstigt att man liksom hoppar över det eller skjuter det ifrån sig. Alltså de viktigaste orden verkar ju vara odefinierade. Ja, det är ju lite... Och för... då blir det ju jävligt konstigt att använda dem och prata om dem. Ja, det blir ju det det man... blir rätt mycket ordsallad av hela grejen alltså. Ungefär så, ja. ja. Det blir lite kamel över det. Ja, precis ja. <skratt> <skratt> ja. Prestation görs i jämförelse med andra. Men Maslows teori handlade om din egen möjlighet att växa din egen högsta potential. Han menar också att självförverkligande inte var ett mål utan en riktning. Han ansåg inte heller att det gick att bli helt självverkligande. Det där skulle ju kunna vara det jag sa nyss egentligen. Mm. Eller hur? Ja, det, det, är ju några, det är ju lite märkligt med den här artikeln, tycker jag. För det är Några grejer som är så klockrena och, och så verkar de ha tappat manuset totalt när de öppnar käften ur andra perspektiv. Mm. Konstigt. Ja. ja. Kognitionsforskaren Scott Barre har dedikerat boken Transcend och det heter inte Dedicerat med Caesar där. Det är Dedikerat Dedicerat. Svenska Dagbladet med, ja, ingen ordrättning, eller ja, program i alla fall. Dedikerat boken Transcend till Maslow med orden En kär vän jag aldrig mött. Kognitionsforskare Scott Berg Kaufman alltså. Mm. Mm på självförverkligande? Ja, visst, det handlar om att fördjupa sin unik sina unika förmågor, ansåg Maslow. Men jag vet att det brukar löna sig att alltså, utveckla sina sämsta delar. Om man ska ha en bättre total, helhet. Faktiskt. Ja. Så. Alltså, är man sämst i marklyft av tre grenar relativt sett då ska man inte försöka sätta nya rekord i knäböj hela tiden. Det kommer med viss automatik om man skulle bli bättre i mark då mm. istället. Mm. Ja, mm. Eh, ja. Eh, ja. det handlar om att fördjupa sig. Visst det handlar det om ansåg Maslowa. Han listade alltså en rad karaktäristik som kännetecknar den självförverkligade personen. Kan man bli självförverkligad med andra ord? Ja, det tror inte jag på i alla fall. Det finns ju någon som säger att det går, att de har blivit det. Men... Mm. Jo, men det innebär ju att man begriper... Man, tillälla... kon... ja. man kan i alla fall konstatera att om det går för människan att bli självförverkligad så är det bara individen själv som kan uppleva det. Det kan vi vara överens om. Mm. Mm. Men att någon skulle få till sig hela verkligheten och inte bara själv en del av verkligheten är otroligt svårt att förstå helt enkelt. Det har jag med. Det enda sättet man skulle kunna förstå det på det om du drar ut resonemangen om att ja, allting är medvetande. Men då är, mm. vi ute på, på liksom, då är vi ute och diskuterar någonting där vi inte har så fast grund. Inga... Eller är det ingen grund alls kanske. Ja, vi har ändå lite logiska tankar och, och lite det, det går att resonera om sådana saker men inte, li, inte hela vägen. Inte nej, men om man inte kan leda saker till saklig grund då, mm. då är det ju vad det är. Det kommer ju också det här, där, själv, det finns ju människor som säger jag är självförverkligad och guru och allt och det Och... Det, det är väl det som är liksom, om de nu säger att de är det, precis som du säger, kan de leda andra till det? Ja. Och så, ja. Om ja, de inte kan det, så när man då, har känt dem. Ja, men ungefär då var vi men jag, jag kunde ja, sagt så från början i och för sig. Men nu, nu fick vi det pedagogiska jag exemplet jag det, så det. uttalat. Liksom, så här. Perfekt. Ja. Maslow slogs också av att människor som faktiskt lyckas självförverkliga sig dessutom hade alla dessa egenskaper. Ja, en självförverkligad människa har väl alla egenskaper eh, ja, som finns, helt enkelt. Mm. Som en människa kan ha. Det lär den ha. Och fullt utvecklade, och det vet inte jag. Hörru, du får ursäkta mig, men... Ja. men nej, fan, jag vet, igen, jag säger det inte emot här, alltså, jag, Det är det. Jag vet, det ja. Nej, det vet inte jag om jag tycker, men, men det, det är liksom... Jo då. Det, det känns ju som att någon har varit ute här för ja jag vet inte, 40-talet mm. är inte så jävla långt efter, ja vad ska vi säga någonting med propaganda kanske och, och någon, ja. inte så långt efter 20-talet. <laughs> 40-talet. Edward Bernice där tror jag hade någonting att säga också i massa sådana här sammanhang, det är ju konstigt. Det hade han. Ja. Hur kommer, gillade Maslow och Bernice varandra tror du? Det tror jag inte faktiskt. Nej, det Men de kan det inte ha gjort det. Efter att ha testat Maslows lista på folk och kopplat dem till forskning har Scott Barry Kaufman brutit ut tio karaktäristika alltså som han menar är mätbara, har stöd i forskning och dessutom hänger ihop sinsemellan. Har man några av dem tenderar man också ha de andra, konstaterar Kaufman. Och, och Jag vet inte om inte Kaufmann känns allt mer i den här artikeln som att han är färgblind och sen ska försöka liksom beskriva en färgpalett på något vis. Mm. Som sanningssökande, accepterande, autentisk, humanistisk, kreativ. Ja, san... jag fick han i många ord. ja sanningssökande ja. Vi antar att... Det är det här med orden. Får ja. man bara prata om de här sakerna så måste man fan ha mm. riktigt bra koll på orden. Vad är sanning då? Vad är verklighet? Vad är själv? Ja. Och, och, Men in, innan man ens har gjort klart de här orden, vad det ska innebära, så... Verkar det här vara ordsallad rakt igenom? Alltså sanning ja. är alltså en enskild betraktelse, verkligheten mm. är en gemensam. Verkligheten finns bara nu dessutom. Mm. Accepterande, ja accepterande är väl en bra grej att vara men, men, men man får samtidigt se ur perspektivet vad är det man accepterar och varför? Och, och... Ja, grej, grejen är väl också att bara för att du accepterar någonting så kan, behöver du inte godkänna det. det nej, man, nej, säger, nej, du nej, har nej. en situation liksom som behöver lösas innan du accepterar att du har situationen så mm. kan du inte lösa den. Och, och man kan ju alltid acceptera att andra människor tycker en massa saker. Ja, ja, men, men man kan för den sak inte liksom, eller den saken skulle inte ta kanske just det argumentet eh, som leder käpprätt åt helvete. Ja, för, för nominellt värde alltså, det går ju inte. Nej, då måste man fan rycka upp sig lite. Authentisk ja det är väl bra att vara ärlig alltså och inte ljuga. Det, det kan man väl säga. Och, och humanistiska ja det kan man ju tycka. Och kreativ. Ja, som sagt, det här med kreativiteten, fantasin, visionerna. Det kommer tillbaka alltså. Men det, det blir lite ordsallad i de här sammanhangen. Och, och Poängen med det här är ju att det överhuvudtaget existerar och dyker upp nu. Det kan man säga elit, lite... Nu, nu är det ännu mer så att säga, folkbildning. Ja, och för man såg i sina studier det Maslow var inne på. Ju högre poäng folk fick när egenskaperna mättes, desto mer drevs de av kärlek, medmänsklighet och av en önskan att växa och upptäcka. Och, och det kan man ju hålla med om då, men, men, men då kanske man ska då i, lite tidigare i resonemanget föra in då att är det bra för alla, då vet man ju att det inte är dåligt för någon. Så blir det ju. Ja. med viss nödvändighet. Ja, med viss nödvändighet. Och då är det ju bara, då, ja, men då är det bara liksom en fråga om retorik och semantik för att få det dit. Alltså. För om det är det klara målet att det ska vara bäst för alla, då är det ju så. Ja. Och, och med det sagt, då, det kommer bli oerhört svårt att älska alla människor, alltid. Liksom ja det är inte jävla svårt att älska dem. Det är svårare att tycka om dem. Ja, så, så kan man ju säga och, och ha dem uppstoppade i långa rader. Och egentligen, mm. när man tittar man noga på det, så är det ju egentligen inte människorna som sådana. Det, mm. det, det är lätt att älska människor men det är svårt att tycka om andras mm. beteenden. Ja. Det är det, man får skilja på det där med människor och beteenden också. Ja. Sista behovet. Transcendens. Ja, vad ska han transcendera då? Ja, det, det där eller tonfallet du kom där. Jag visste att du skulle gilla det där ordet. Alltså. Jag, tyckte det var... ja, men alltså, jag tyckte det är ett toppenord också. Alltså. Mm. Ja, ja, ja. ja, ja. Dessutom... Det är faktiskt mycket som behöver transcenderas i världen. Så. Ja, så kan det vara. Dessutom såg Kaufman eh, tycktes det finnas ett samband mellan höga poäng på de listade egenskaperna för självförverkligande och välmående. Som att vara mer nöjd med sig själv och sitt liv, sina relationer, jobb, personlig utveckling. Ändå blev Maslow alltmer övertygad om att det fanns något högre syfte i livet än självförverkligande. Ja, Ja, okej. Okay. Han trodde alltså att det fanns ett för ja, högre äh, syfte. Alltså en mening en objektiv ja, mening, med mening med livet. livet. Ja, ja, väl, låt det jag. vet jag inte om jag håller med om. <laughs> Nej, jag kan hålla med om att li, li, målet med livet är resan. Och resan är utvecklingen. Det kan jag hålla med om. Mm. Ja, men, men, men sen blir det ju lite så där... När det är, är den här typen av definitionslösa begrepp som man svänger sig med Mm. Betydelserna är många i alla fall. Och, eller är det så här så? Under de sista åren av sitt liv eh, arbetade Maslow med ett sista steg i sin behovshierarki. Transcendens, eller transcendens då på svenska. Betydelserna är många. Redan där blir man ju lite orolig då. Gränsöverskridande, mm. överstigande, överträffande. Det handlar om att se bort. Om sina egna behov och problem och fokusera på den djupare förståelsen och kärleken till mänskligheten. Rätt så alltså, skulle jag säga. Men, men som sagt... Mm, gränsöverskridande, absolut, man går bortom sig själv genom att ifrågasätta sina egna känslogrunder och, och värderingar. Överstigande, ja man ser över... Ja, de formaterade ramarna förbi den här kognitiva dissonansen. Och överträffande, ja, det är någonting som är bättre för alla och någonting som är mindre bra för alla. Faktiskt. Och, och det handlar om att se bortom sina egna behov och problem och fokusera på den djupare förståelsen och kärleken till mänskligheten. Och, man kan ju sympatisera med en rad olika begrepp i den här i det här stycket. Det, det, det kan man göra, men det hänger lite kvar ändå eftersom man inte eh, klarar ut riktigt vad det är för någonting. Mm. Och det var särskilt en förmåga hos de självförverkligade personerna som Maslow fascinerades av, skriver Kaufman Det tycktes ofta uppleva det Maslow kallade peak experiences. Ögonblick där de upplever en känsla av helhet och fullständig närvaro. När de blev hänförda, tappade känslan för tid och rum, kände flow. Och, och det kan man väl säga som ögonblicket när man gör en mm. insikt, då fylls man ju av den insikten lite grann. Och fan, då tänker man inte på 30 andra saker. Nej, gör man faktiskt. Men, men det är ju... inte just då det är nej, då. nej Nej, nej, nej. Då är man helt upptagen. Ja. Och Epifanes är alltså inte bara en fin båtlakt för mahognybåtar alltså? Nej. <laughs> Inte enbart. Nej. Men de tycktes också oftare uppleva vad Maslow kallar Plateau experiences. En mer stabil känsla av inre fri tillfredsställelse och förståelse. Och det kan man ju säga att efter en insikt om vissa begivna betingelser så där. Man har liksom nått ett så högre tillstånd av medvetet medvetande alltså. Mm. De tycks också oftare uppleva vad Maslow kallade plateau experiences alltså. ja. Men Maslow såg också att dessa personer framförallt drevs av en ärlig önskan att utvecklas, inte av att tillgodose sina brister. Däremot var de öppna, insiktsfulla med sina brister och svagheter, ansåg Maslow. De hade en djup förståelse för vilka de själva var. Alltså, jag vet inte riktigt vad man... Djuprelativt vad, alltså. Mm, det är ju det hela tiden. Det, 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 no, några hade alltså grundare förståelse <laughs> av vilka det var. <laughs> ja, <laughs> ja, alltså det, ja nej, det, det blir lite fluffigt. Ja. Jag vet inte om, det, om de är dåliga på att formulera sig bara var, äh, eller vad det beror på. Men så. alltså. Ja. Maslows slutsats i alla fall då var att självförverkligande tycks vara en bro till transcendens. Ja. Scott Barry Kaufman säger att han influerats djupet av Maslow och hans tankar. Som nybakad kognitionsforskare fördjupar sig Kaufman inom intelligensforskningen. Sedan hur intelligens hänger ihop med kreativitet. Slutligen har jag kommit till självförverkligande och till transcendens. Ja, Vad människan kan bli som art när vi ser bortom vårt ego, säger han. Ja, alltså, äh, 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 ja det, det är ju liksom... Jag ska inte säga att han är totalt färgblind, men det verkar ju närmast så i alla fall. I, i, ja, i, i boken applicerar... Å andra sidan ska jag säga så här, det kan ju finnas en poäng med att göra så här också. En pedagogisk är det, poäng. Ja. Mm. Ja, ja, man får med sig några på... På vagnen alltså. Då kanske man måste blanda och ge så här. Jag vet ju en annan författare som har skrivit en bok om relationer och den är ju liksom, det är ju byggt på lite på samma, på det temat alltså. Att man får mm. ta och, och, och sen får man leda det vidare då. Mm. Och, och jag ska inte alls förringa möjligheten i att det kan vara så här alltså. Ja, i boken applicerar Kaufman modernare be be beteendevetenskapliga eller beteendevetenskaplig forskning sin egen och andras på Maslows teorier. Han landade i att det behövdes en ny modell för självförverkligande för att göra Maslows idé rättvisa och där målet transcend var transcendens. Det blev en segelbåt. En segelbåt fångar idén om både stabilitet och möjligheten att växa, säger Kaufman. Skrovet symboliserar säkerhet. Här finns trygghet, både den praktiska som ekonomisk trygghet och den mentala anknytningen till sina nära. Här finns sammanhang och kontakter, vårt behov av gemenskap, tillhörighet och respekt och vår självkänsla. Ja, och, och det här är ju lite sådär konstigt och det sen står det ingen... och vår självkänsla. Och Man måste lägga till då alltså självkänsla är den känsla som uppstår när man kritiskt betraktar självbilden. Det måste man lägga till, det går inte annars. Man kan inte bara säga självkänsla, hur känns den då? Innehåller den hunger eller gör den ont eller blir man glad? Ibland. Eller, vad, Ibland. eller kan det vara allt möjligt? Ja, det kan det. <laughs> så egentligen så vet ingen vad självkänsla är alltså då? Men vi har ordet? Ja, visst. Då. Ja, men, men, man, man, nej, man... All, alla vet vad det är. Det enda du behöver göra är att stanna upp i nuet och känna efter. Aha. Ja, annars får man ju då liksom en... Jag i alla fall slår, får en känsla av att eh, det ska vara någonting som har med självet att göra och det ska vara någonting som har med en känsla mm. som skapas av självet. Och självet är alltså ögonblicksbilden. Det här är Jin och yang, den här långa raddan då. Och när man tittar på en sån här bild så får man en känsla. Ser man sig själv? Man ser sina dåliga sidor, man ser sina bra sidor. Ego tar stor plats, ego tar lite mindre plats. Det varierar över tid. Och det, är, den här, det här flödet av de här bilderna, det utgör själen. Det är därför självet är ögonblicksbilden av själen över tid. Och Vi kan aldrig minnas någonting annat än tidsögonblick och det minns vi genom känslupplevelsen. Det, det här är inte liksom exakt jättesvårt. Det konstiga är att de här då människorna som håller på att skriva så här, faktiskt inte kanske helt verkar förstå. De det här är det. <laughs> <laughs> Ja, seglet stabiliserar vår möjlighet att växa. Ja, eller i alla fall ta oss längs livets väg skulle man väl kunna säga. Kaufman talar om utveckling, growth, istället för självförverkligande. I seglet finns vårt utforskande, det som får oss att söka äventyr och nya sammanhang. Ja, man kan väl säga så här. Seglet innebär vår möjlighet att ta oss framåt längs livets väg och våra nya upplevelser. Men sen hur vi, hur vi så att säga administrerar intrycken rent själsligt gör då att segelytan minskar eller ökar skulle jag säga i så fall. Och om man har bort det här tillräckligt och sett till att alla andra har svultit ihjäl därför man själv vill ha alla jordens tillgångar och 5 Då kan man vara helt säker på att den själsliga utvecklingen, ja den kommer att, det finns inga andra människor att utvecklas till i förhållande till alltså, utan det då är det som det är. Ja, då har det transcenderat till slutet. Ja. Och ja, istället för ja. I seglet finns vårt utforskande som får söka att söka äventyr och nya sammanhang. Ja, med lite god vilja så kanske man kan eh, säga så. Och, och, men samtidigt är det ju också så att ibland måste man ju vända sig framåt och då kommer man in på det här med visionerna. Och, för annars kommer vi inte framåt. Vi kan liksom inte bara eh, samla ihop saker retroaktivt. Vi måste någonstans också börja gå framåt i oss själva. För att nå... Det som är gjort är gjort. Det kan inte göras ogjort och framtiden den skapar du här och nu. Mm. För att nå dit behöver vi vara öppna i sinnet, nyfikna, förstående. Här finns kärlek till oss själva och andra och vårt syfte, våra livsmål och mening och överst svävande ovanför båten med satta segel. Transcendens, överskridandet. Ja, det är ju konstigt. Skrovet måste vara stabilt innan vi kan utveckla oss. Utvecklas oss, utveckla oss, heter det. Innan vi sätter segel och rör oss mot våra mål, enligt Kaufman. Mm, Det beror på hur mycket segel man har att sätta också, det gäller att ha några då i så fall. Men många får aldrig sitt skrov att bli tillräckligt stabilt, konstaterar han. Hur mycket drivs du av att du lider brist på något respektive en lust att utforska och upptäcka? Drivs du av kärlek och en känsla av mening och att du har ett syfte? Eller drivs du av en känsla av osäkerhet och svag självkänsla? Ja, vad, Svag och stark känsla, vad, vad, självkänsla, vad, vad är det för någonting? Ja, Exakt det gränssnittet. Har man en stark känsla, självkänsla, vad innebär det i förhållande till att ha en svag? Man, då måste man ju definitivt ha klart för sig vad självkänsla är för någonting. Ja, absolut. Ja. Jag menar, många, många kan nog missta den här starka mm. känslokänslan. Det kanske är de som har ett starkt Va? ego. Men så, så, ja, det här, det här är, vi måste ta om den här meningen faktiskt. Ja. ja. ja en planka i skrot är särskilt viktig i dagens bekräftelsesamhälle, påpekar han. Självkänslan. Ja, han skiljer på att få god självkänsla utifrån sig själv och hur man ser på sin kompetens. Eh, ja, och vem man är och den självkänsla vi får genom andra. Ja, man kan väl säga att den självkänsla vi får genom andra är möjligtvis yttre bekräftelse och det mm. andra är möjligtvis inre bekräftelse och de egna känslorna är, ju, är man ju rätt så få om att känna till alltså. Det är man ganska ensam om faktiskt. Mm. Mm. De andra kan ju gissa och ibland kan de gissa väl, men de vet inte. Nej, Nej det att få uppskattning från andra. Ja. Mm. Beröm blir det som en drog. Du behöver hela tiden mer för att vara nöjd. Det är ungefär som 100 kronor varje dag till slut. Det är inte värt så mycket. När, när, när känslopåslagen ska komma utifrån så kommer det att krävas mer och mer för att uppnå samma hela tiden. Mm. Det där är inte heller mm. skitsvårt. Och utan andra människor så hjälper det inte hur mycket... Det, det, och man, ja. Också. ja. Du mm. behöver hela tiden mer för att bli nöjd. Vi behöver försöka vara nöjda med vår existens och inte alltid vilja bli bättre. Även Maslow intresserar sig för hur bristen på självkänsla påverkar vår möjlighet att självförverkliga oss. Jag menar Bristen på självkänsla, man kan ju hata sig själv. Alltså, Jag har Självförakt alltså. Man vet att man är en ludermässig skojare. liksom. Ja, och... och, och... Bara, man vet att alla andra inte vet det. Och, och så lever man på det. liksom. Ja. Baktis alltså. Vissa är, ja, Maslow, han, han är intresserad av hur bristen på självkänsla påverkar möjlighet att självförverkliga Och Vissa ansåg han att leda av kroniskt låg självkänsla, andra närmar sig narcissism där självkänslan stärktes. Genom en överlägsenhet. Och det är ju så jävla dumt så det liknar ingenting Narcissus. Narcissus ja. Alltså det är det här man blir ju galen. Alltså. Va? Ja, det, är, det är konstigt hur någonting kan vändas 180 grader så under tiden. Alltså, Den här Narcissus. Vem, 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 han satt och glodde på sin spegelbild i en damm Till han själv blev stoft. Han blev en blomma. Ja, och förvandlades till en blomma. Vem skadade han frågas kom. Skits mig. Ja. Idag då så är alltså en narcissist det absolut skadligaste som finns. Ja. Typ. Ja. Det är, ja det är konstigt den här med Överlägsenhet gentemot andra. En, en, om man tittar på Narcissus då, han sket väl i alla andra, han satt och kollade på sin spegelbild. Det är väl att göra så liten skada man kan gentemot andra i så fall. Inte tvärtom ja. alltså. Han hjälper ju inte andra heller men han skadar ju aldrig. Den som inget gör skadar ju ingen på det sättet. Det måste man ju faktiskt tillstå så är det ju. Ja. kanske inte hjälper heller. Nej det, det var inte det men, men... Som exempel på hur snett det här blev liksom. Ja, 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 Med begreppen. Mm. Ja. Det är ju konstigt alltså. men, det, men det gäller ju hela den här skiten. Alltså det... Psykologer överlag sådär. Ja. De försöker alltså beskriva någonting som de inte har tillgång till och de aldrig kommer få tillgång till. Nä. Andra människors känslor. Ja. Jag de vet. kan bara uppleva sig i det. Alltså vet, vet du vad? Ni undrar om alltså, de friserar du... ja, ja. de Det är de enda som inte utgår från sig själva i sin betraktelse. Liksom. Ja men så. <laughs> alltså nu vet inte jag om jag, jag börjar få en, ju längre vi läser i artikeln och diskuterar det här så känns det, jag börjar se liksom, jag börjar känna att han är av eh, ja, nationalekonomi och economics och Paul Krugman och... Ja. ja. Mm. ja. Inte utan att. Nej. Ja. Precis som Maslow ansåg vi att vi ansåg att vi kunde röra oss mellan stegen i behovshierarkin menar men att vårt skrov i vissa situationer kommer att bli instabilt när vi känner oss osäkra, rädda och avundsjuka. Ja, vad ska man säga? Det är ju när vi så att säga, viker av från den här vägen om den så att säga, altruistiska grundläggande tanken. Ja, då, då kan det börja skeva ur, det är väl ingenting att snacka om. det. Och det måste man vara medveten om att den risken finns alltid. Liksom. Vi är inte fullkomliga på något sätt. alltså. Så länge det finns en enda människa som inte är fullkomlig så finns den risken. att det <laughs> ja. ja, men så ja. och därför är det hela tiden centralt att det är strävan. liksom Resan, målet. Resan är målet. Är. Ja, precis. Jag menar, slutstationen, Vi alla vet om den. Din fysiska kropp kommer att sluta fungera och återgå till, till planeten. Mm. Det är så. Ja så det är alltså slutmålet, kan det inte vara målet. I så fall kan du komma fram precis hur snabbt som helst. Ja. Och, och det finns, finns det ett liv det. efter detta, då det dör vi inte. Och, och finns Nej. det inget liv efter detta, ja då blir vi i alla fall inte besvikna. Nej, det Nej. är helt säkert. Ja. Faktiskt. Det finns en viktig poäng alltså när det gäller självförverkligande, påpekar Scott Barry Kaufman. Det handlar inte om jakten på lycka. Jag tror att jakten på lycka är en paradox. Om vi börjar sträva efter att vara lyckliga då kommer vi att bli mindre benägna att bli lyckliga. Vi är inte gjorda för att vara lyckliga 24 timmar om dygnet och kommer ständigt att påminna oss om att vi inte är lyckliga och då blir vi ännu olyckligare. Ja, som inte är riktigt... Han har ju helt rätt. Det, det är ju ganska enkelt. Så Om du strävar efter att bli lycklig. Ja, då kommer då du alltid vara olycklig. Ol... Nej, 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 precis. Ah, då, då är du inte ett un... lycklig, då, då har du inte strävat ett... Nej, nej, nej. nej, nej. Men, men då är man ju andra sidan inte i verkligheten. Nej. Så är det... Man är ju inte i nuet. Sen, jag, jag tycker... De har ju det i USA, det är i sin... Konst... Pursuit of happiness. Ja. Det där skulle de ju vända på, the happiness of pursuit istället. Mm. Det är mycket, mycket bättre. Ja. Det får vi tala om för dem då. Men ska vi nog göra vad det lider. Det ger sig. Snarare kommer lyckan på köpet när vårt mål är något djupare, bortom oss själva menar han. Ögonblick av lycka när vi känner mening, samhörighet Kärlek, och det, det kan man väl få, liksom, inte av, men i alla, fall, i alla fall inte bara frågetecken. Ja, ja. Man, man, man kan ju också fråga sig, om man nu inte känner det, vad är det som än från att känna det? Ja, precis. Det ska man ju alltid fråga. Var, var, var ligger hindren någonstans för att uppleva lycka? Var finns motståndet? Ja. Finns det utom oss själva? Det är en mycket viktig fråga att göra klart för sig. Alltså. Mm. Ja, konstigt. Så hur gör vi då för att nå det här tillståndet av osjälviskhet och harmoni? Hur, hur blir vi överskridare? Sedan boken Transcend publiceras av Scott Barry Kaufman ägnat delar av sin tid åt just det. Han har publicerat en manual och, och självhjälpsverktyg. Och här nu börjar det väl bli lite så tycker jag då. Jag tror, att, jag tror att det handlar om att hitta tillfällen i vardagen där vi kan kliva ur vår egen bubbla, vårt elände och ältande av sånt som redan har hänt. Att vara närvarande... Jag håller du på med sånt och älta gammal skit och grejer mm. så jag tycker jag definitivt du ska... Att vara närvarande i nuet. Men det är också viktigt att ha ett framtidsmål som ger energi. Och ett framtidsmål i de här sammanhangen det kräver ju alltså att man har visioner. Det går inte annars. Det är visioner. Ja, visst. Men nå någonting som jag tycker är fascinerande med, med, med dagens mänsklighet, Så det, alltså många människor befinner sig mentalt bak i tiden, mm. de är ju här och nu, men de är mentalt bak i tiden. Det är oftast de som är bittra. Mm. Sen är det många människor de befinner sig långt, i, i framtiden. så. Mm. De är oftast jävligt oroliga. Mm. Och det där tycker jag är lite konstigt, alltså. för det där måste vara formaterat. De flesta människor har inga problem när de tänker sig framåt i tiden. att oh, vad problem det kan komma. Mm. Men de har jävligt svårt att tänka sig att det kan bli bättre. Ja. Det är det Precis. jag är så jävla konstigt. Ja. Man kan väl fan att det... det blir så? Det, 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 det kan man väl säga så här rent vad ska man säga? Praktiskt så är det ju ganska så viktigt att ha det för sinnet. Alltså att... Eh, jag gör det här för att det ska bli bättre för alla. och, och med, med det sagt så innebär ju det också någonstans att... Eh, då har man ju det som vision. Att göra Att vara altruistisk, skulle man man ska säga. Då. Ja. Och i den vägen eller längs den vägen eller vad man ska säga. Där gäller det att ge akt på sina egna fel och brister. Och försöka mm. så att säga motverka att de blommar ut för mycket. Mm. Helt enkelt. Och man kan alltid fråga sig på vägen. Om man funderar, fan är det så det bra egentligen det jag gör nu? Då finns det en enkel fråga man kan ställa sig. Mm. Vad skulle hända om alla gjorde så här? Mm. Om alla gjorde så här och det blev, ja men då sa du inget, fortsätt då. Om alla gör så här och gör, då blir det blir inget bra, Nu kanske jag ska sluta med det. Ja precis. Det, det är liksom, ja. Att vara närvarande i nuet, men det är också viktigt att ha framtidsmål som ger energi. Och Ger energi, det är ju lite grann tro det handlar om. Att vi vågar tro på att det här kan faktiskt bli bättre. Det finns en möjlighet, det kan. du behöver inte bli sämre. Mm. Och, och tittar man som kring i världen idag så finns det, ju, det är ju enormt goda möjligheter till förbättringar. Ja, ja, ja och dessutom inte bara, nu är vi mitt i krigsrotoriken. Men det är så ska man, man veta, det har aldrig varit så lugnt på planeten som det är nu. Eller inte på väldigt länge i alla fall. Fast, Fast nu börj så. Ja, men så börjar man ju bulla upp nu då. Ja, men, men ta 200 det... år sedan, då var det ju ja, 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 det är ja, ja hela ja. tiden nonstop. Ja. Ja, Precis. Faktiskt. Ja, Kaufman skriver att hans egen forskning runt intelligens, förmågor och kreativitet är övertygad om att vi alla har förmågan att vara kreativa. Men att vi oftast hindras från att nå vår fulla potential av andras och vår egen syn på oss själva. Av lärare, chefer och föräldrar. När vi, när vi kämpar för bekräftelse utifrån riskerar vi att missa de styrkor vi har inom oss, konstaterar han. Men också Maslow let för att bli en överskridare, noterade Kaufman. När han gick igenom Maslows dagböcker hade han, han, han hade ett omättligt behov av att vara omtyckt, av att få respekt, av känslan att vara viktig. Ja... Kaufman menar att vi behöver se och acceptera alla våra sidor, att identifiera de egenskaper vi vill använda oftare, men också vara medveten om de sidor av oss själva som vi ogillar. Ja, så det, det är liksom det är blandat högt och lågt. Alltså. Maslow menar att vi kan röra oss bakåt mot rädslor och oro, eller, eller, och oro. eller så kan vi röra oss framåt och växa och bakåt kan vi ju inte röra oss på det viset i alla fall. Vi kan tänka oss bakåt och minnas vad som har varit. Uppleva det här och nu. Ja, och vi måste hela tiden försöka att välja alternativ. Alternativet att växa, att försöka överkomma våra rädslor. Och jag tror att det är exakt så, säger Kaufman då. Kanske behöver vi inte vi inser när vi hittar hinder och bortförklaringar till varför vi inte tar det där steget, hur nyfikenheten pressas undan av misstänksamhet eller en rädsla att misslyckas eller lyckas. Mycket av vårt negativa självprat kan handla om en rädsla för framgång. Att vi är rädda för vad som faktiskt skulle hända om vi lyckas för pressen och förväntningarna som det skulle innebära om vi nådde våra mål. Jo, alla kan bli transcenders, menar Scott Barry Kaufman. Kanske har vissa närmare till den andra, men kanske bryr de sig i, i, fl i de flesta fall om, inte ens om att försöka. Ja, I boken Transcend listar Scott Barry Kaufman några av de övningar för att närma sig transcendens som Maslow i slutet av sitt liv tog fram. och omfamna ditt förflutna och det kan vara en bra grej att göra, att verkligen sätta sig in i. Hur resonerade jag då egentligen? Vad kommer jag ihåg? Vad kände jag egentligen inför de här grejerna? Mm. Vad upplevde jag för känsla i förhållande, Hur hade jag upplevt det där idag? Alltså, det får man ju hoppas att man inte eh, hamnar liksom ograverat bak i den känslan och, och inte inser att det, det var ju tur att jag tänkte till här då sen eller? Omfamna känslor som skuld och skam istället för att fly från ja, dem. Alltså. Ta varför, varför känner jag skam för det här? Och, och, och vad, vad Är det rimligt att göra eller kanske Borde jag känna skam för det Ja, där just där? Nej, nej, ja. Ja, ja, ja. Först varför, och sen är det rimligt. Borde jag gör det, liksom. ja. ibland ska man göra det? det Istället för att bara fly undan, då. ha medkänsla med dig själv. Ja Ja, ja, var accepterande och förlåtande när det gäller dina brister och egenheter. Le åt dig själv. Ja, det, det, det är inte så dumt alls faktiskt att, att, att driva lite med sig själv öppet. På. Det är mycket bra. Det är enklare så alltså. Mm. Dölj inte kan, man, kan, man, kan man flina åt sig själv lite grann så blir det enklare. Ja. Dölj inte din okunskap, stå för den. Och, och man kan väl säga så, i, i det som vi snackar om det här med, med liksom ja, le åt, och skratta åt sina egna tillkortakommanden. Ja. Ja, det, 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 man, man kan ju göra lite satir och, och sarkasm av det där. Då blir det lättare att svälja själv. Liksom. Det, det, är inget, det är ingen dålig medicin alltså. Nej, Nej. nej. Och, och, det är faktiskt den mest effektiva medicinen jag är till. Ja, jag tänkte just att du skulle säga det, så säger jag också. Att det, men det är faktiskt det för mig också. Häpnadsväckande nog. Alltså. Mm. Konstigt. Det ja, nej, nej. Försök att återfå... Eller underskatta inte vilken skillnad en enstaka individ kan göra i världen. Nej, Det, det, det tror jag är jätteviktigt, precis som att inte dölja sin okunskap utan istället stå för den. Försöka att åter... Ja, framför, Framförallt. Mm. Eh, ja, det är väl en sån dölja så man kanske inte säger något, men det finns ju någon som inte vet någonting och så låtsas de att de vet och kör, och kör på, va? det är, ja, ja, det är ja, och, sätt, och sätter sig själva Ut på ja. ännu djupare Ja, Ja, och båtarna, det blir bara dummare och dummare Och, och båten hörs, läcker inte. bara mer och mer liksom. Mm. Ja. Försöka att åter... Försöka återfå känslan av att livet är mirakulöst och att möjligheterna är oändliga. För att uppskatta din livssituation, jämför det inte med de som verkar lyckligare eller mer lyckliga, tror jag bestämt det heter. Utan hellre med de som inte är lika lyckligt lottade. Varför skulle du gå runt och jämföra, jämföra med, med andra? andra. Det är inte taget. Jag, jag vet inte riktigt hur han liksom... Det där är ju helt alltså. Är det på något vis så att du upplever deras. Hur vet du att de upplever någonting mer eller mindre överhuvudtaget. Har de en sån här hastighetsmätare på bröstet. Man har en nanometer. Man bara. vet vad lycklig du är. Ja. Jävlar du är högtryckare nu. Det bara. Ja. Mm. Fundera över vilka personer som är kärleksfulla och beundransvärda eller som du känner respekt för. Det vet jag inte om det... Man kan ju... Att, att tänka på det i, i sådana fall i den meningen... Varför tycker jag, tycker jag själv som jag gör? Alltså. Mm. Det är väl snarare det som är... Det tycker jag nog i så mm. fall. Ja. Ja. Det till att ta... ja, men varför mm. gå runt och fundera på saker man inte kan veta? Det är det. Nej, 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 nej. Vadå är kärlek? Fundera över vilka personer som är kär. Vad är det för jävla dumheter? Vem upplever den här kärleksfullheten? Är det jag eller är det någon? Och vad jag upplever som kärleksfullt? Det behöver ju inte nödvändigtvis upplevas av, som, av, eller som kärleksfullt av någon annan individ på hela planeten. Alltså. Om jag är kannibal. Typ. Då är jag det. Ja. Jag tänkte, jag ska inte ta kannibalexemplet. <laughs> Nej, liksom. men jag tänkte då att jag Ja, du, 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 precis alltså. Ja. Du, du är ju är pålitligt på det viset. Det får man ge ja, alltså. ja, oj, oj, oj oj. ja. Det, det, det är konstigt. Att se till att ha perioder av tystnad från klockor, kalendrar, ansvar och krav från andra. Till exempel genom meditation. Ja, man kan väl säga så här att eh, självbetraktelse är ju inte riktigt lika lätt om man har saker som distraherar. Så kan man säga. Mm. Mm. Så kan man säga. Kan, om du, kan man säga. Om du inser att du beter dig egoistiskt eller arrogant Tänk på att vi alla är dödliga. Eller tänk eh, andra som är egoistiska och arroganta och vad du tycker om dem. dem då då? Aha. Föreställ dig att du är på väg att dö och att du ska säga adjö till människor du älskar. Vad skulle du säga till dem? Hur skulle du känna? Ja det, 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 det är ju en sån grej, det är ju de här med att dra saker till sin ytterlighet när man är ensam mm. kvar på jorden och när man ska dö och såna här grejer. Det är ju liksom ytterliga, ytterligheter i resonemangssammanhang. Det finns ju en fördel med att göra sånt därför att det blir, det accentuerar ju, det blir ju tydligt liksom. Ja, ja. Vad blir konsekvenserna ja, av det ena eller andra? när du drar en tankekedja så drar den så jävla långt. Ja men så. Hår, ja. Givetvis, anser ni ingen redan så tänker man mm. nästan. Så, Ja, och, men, men en, sammantaget kan man väl säga så här. Det här är ju otroligt nyttigt ur ett folkbildningsperspektiv. Att man börjar med sådana här saker. Ja, att du överhuvudtaget kommer upp på, på, på diskussionsbordet. Ja, precis. Eller konversationsbordet. Ja, det är fantastiskt bra. Och vi kommer väl in på Recept Type Erdogan då. och... och... Svårt ja. att undvika. Ja, ja, det är många som ligger på. där nu. Och vi måste vara väldigt starka så inte Israel ja, kan fortsätta att göra så här mot Palestina. Och eh, Turkiet kan eh, kliva in i Israel på samma sätt som i Karabach och Libyen. Men, ja, och och vi, vill göra, eller vi kommer att göra samma sak med Israel. Ändå. Det är ingen anledning Ja, och inte göra det här. Vi, har, ja, vi måste bli väldigt, vara väldigt starka nu så vi kan vidta de här stegen och åtgärderna. Och, och man kan väl säga att det här är ju en tempoväxling som heter duga. Och, och man kan ju undra då lite grann kanske. Ja, ni har ju delat på det här temat flera gånger nu vi kommer tillbaka till det. så... Men hur blir det egentligen med, med Nato då om Erdogan väljer att göra så? Va, vad händer med Israel då? I, de, I den meningen, det kan man ju fråga sig. Vi har ju sagt lite grann om, i något enstaka tillfälle, att det, det hela grejen här har någonting med, med Nato, och EU och Israel att göra. Men och jag tror inte så många ifrågasätter att det är så länge faktiskt överhuvudtaget. Det är inte, det är inte så många som vrölar att jag är en galen konspirationsteoretiker. Inte där. Inte i äh, det, äh, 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 ja, äh, det verkar svårt. Inte på så många andra heller de senaste åren tycker jag. jag tycker det har klingat av <laughs> en Ja, de har bleknat ur lite där. Mm. Ja, det har de Precis. Och, här, och vi, vi, vet du vad? Vi klarar den första artikeln på eh, 59 minuter. Och... och <laughs> vad ja, man... men då tar vi de andra 30. <laughs> Ja, men nu är det många samma lika mycket Erdogan och mycket Israel och ja, mycket... Visst. Ukra Ukraina och ja. ja, faktiskt. Vad händer med, med eh, Nato här? Och, och... Frågan är väl liksom om Erdogan börjar kliva i, vad gör Kamala då? Mm. <laughs> hon gör det som hon alltid gör, och står den där och lägger av ett jävla kacklande. Ja, precis. Och jag Aldrig såg i, i, i någon artikel där i Svenska Dagbladet, Dagens Nyheter kanske, någon av dem. Och om det här med, nej det var, jo, jag kommer inte ihåg vilken det var, men, men i alla fall. Och, och, det var, och hon hette ju då, jag vet inte sådär eh, skitbra namn då säger så, så, så. Men, men i alla fall då. Bortsett från det, hon, hon var i vår ålder där och, och hon hävdade då att Kamala blev ju då kallad för bratt numera. Om man är man runt där, typ 59 år så... Eh, bratt och brett, liksom. Och, och Med ett galet skratt och, och så där. Liksom. Och då började för att och dra ungdomar. Men frågan är ju... liksom, som, är, är det är någon med ett galet skratt som blir kallad för bratt? Är det en, en, en rimlig och kanske rent av, är den lämplig... Commandring eh, Chief för de amerikanska reguljära krafterna. Ur, ur ett folkbildningsprojekt just nu så är det det. I ja. övrigt? Nej. <laughs> nej. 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 Det är fan det här. Nej. <laughs> Och det är ett jävla bra uttryck helt Det är liksom slutgiltigt på något sätt. Det <laughs> ja. Slutgiltigt, fröken Ur läser upp fel datum idag. Tiden är ur led hos telefontjänsten Fröken Ur. Den talande klockan anger 29 juni istället för dagens datum, den 29 juli. När man ringer henne. Men eh, hos läser fortfarande upp rätt klockslag. Hon läser fortfarande, ska det säkert vara. Men frågan är eh, om det är det där Fröken Ur. Varför är inte det eh, misogynt? Ja, ja, ja. Ska vi inte ha liksom en könsneutral ur? Det tycker jag. jag tycker vi ska ha någon, något digitalt kön här nu helt enkelt. Faktiskt. Ja. Som ja är det är lite könslust på något sätt. Ja. Att det är då. Precis alltså. Det, det verkar passande. Tyr Sundqvist, kommer han från Göteborg? Han, han drar till med kommentaren ja. ur funktion. Ja. kommande ja. <laughs> kommer han inte bara så har han nog gener. Han ni har. <laughs> har du gjort någon släktforskning till? <laughs> Nej, nah, fan det där var konstigt alltså. Jaha, man kan väl säga om en viss bild har bäring på verkligheten så. Och ni vet alla vilken bild det är. Den handlar om Stockholm Globe Arena. Eller numera Avicii. Fyra, fyra med personer med <laughs> Israeliska utrikesministern Katz jämförde den turkiske presidenten med den avrättade chefen eller ledaren för Irak. Då. Erdogan följer i fort, fotspåren av Saddam Hussein och hotar att attackera Israel. Och låt oss påminna honom om vad som hände där. och... och Ja, hur allt slutade, säger Israelen då. Och, och, ja, vad ska man säga om allt det här? Det verkar ju i alla fall som att den här frågan om ja, de religiösa kommer ställas på sin spets mot den politiska judendomen, skulle jag vilja säga. Det kan nog bli så helt oväntat naturligtvis. Ja, precis. Ja, det kommer som en chock, det stor förvåning för allt om Ja, den. ja. Och, och, ja, jag vet inte. Och, var, det, var det Kamala Harris som sa att Donald Trump var antisemit? Alltså? Okej, okay, det tror jag säkert. <laughs> <laughs> men, men är inte hans dotter konverterat till den här ortodoxa? Hon snackar bad. Det är väl de mest, oh. mest religiösa judarna som finns. typ. Ja, det där verkar ju väldigt märkligt. Och då, då. Ja. Och, och, ja. Kamelen kanske inte känner till det? Ja det vet inte jag. Alltså. Men, men det, det som slog mig det var våra vänner i Norge som, som blir lite förmätet sura här och, och, och konstaterar att var de än vänder på så hittar de samma sak. Va? Och, och det kan man ju tycka är deprimerande men eh, icke desto mindre då. Ja, de, de får helt enkelt fatta händerna med resten av världen. Ja precis. För mm. mm. resten av världen kommer upp, upptäcka mm. samma sak. Det finns ett litet jävla industri koglemorat ja. som finns överallt och det finns ja, inte någon liknande ja. sammansättning på hela och, och Lisbet där hon delade den här Axel Fingal Wallenberg ambassadör från Sverige, USA då 1921-26. Ja, kanske, jag vet inte, jag, jag kände att du kanske, kanske känner till den här historien och och för om man tänker sig så, vad som hände med Turkiet där vid runt 20-svängen där fram till 23, jag vet inte, det var väl freden i Lausanne och så, och så fanns det någon som hette Gustav Oskar Wallenberg. Så är det. Kände han till den här Axel Fingal? Det vet vi ju <laughs> jo, faktiskt inte. Men vi har skäl att misstänka att, jag... att de känner till ja, varandra. Precis. Till varandra ja. Ja, ja. Ja, men om vi drar ut ja. det här, eftersom det handlar om centralbankskulissen och den här monetärmekaniska delen i det här med Riksö, alltså där. Vi ska ta det på onsdag. också. Och Ja, kanske, kanske Erdogan känner till det här och, och freden i Lausanne. Han kanske känner till det här med Kemal Atatürk och Deeren Devlet och fan och hans mormor. Det vet man ju inte. Liksom. Mm. Nej, men men inte. en sak vet man i alla fall. Att han borde känna till det här med Bank of International Settlements och att den existerar. Det borde han faktiskt känna till. Inte minst eftersom han själv har lagt den turkiska centralbanken under sig själv. Det kan man ju Så säga. Det är ju, faktiskt. <laughs> Borde ju faktiskt ha lite koll sådär. Ja. Och, och då kanske han känner till då eh, de här turerna kring Bank of International Settlements skapande lite grann då. Och, och, började på 30 ja, och det började ju här då, då till ja, eh, 26. Då. Var, var, då var ju inte han, var inte han då den tyska, eh, ja just han, var inte, var inte tysk som så, ja, schakt liksom sådär. Ja, ja det är han du på. Ja Jag han, han du var ju där. Ja för det började ju här då 21 26. Jag vet inte. Det började med någon repa där så, som... Och, och sen så vart det Något med... Öl, äh, ölhallar och grejer ja, Precis det där sket så, så det räcker alltså. Ja det ja, gjorde säga. Men det gick ju bra ändå. Ja ja ja. Det blev ju inte många straff. Nej det blev ju inte det. Och, och, men man vet ju inte och, och, om kanske Erdogan känner till om det, om det var någon som hette Wallenberg som kanske hade inflytande vid den här tiden då som vad hette varken ja, Gustav Oskar eller Axel Fingal. Typ, Jag har inte hört det, någon, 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 Han, han kanske hette Marcus Laurentius. Och han kanske hade något att göra med, med reformationen av, av det tyska banksystemet sedermera. Det, det kan man ju tycka att Lida Adolf borde ha känt till faktiskt. Alltså, det finns inte ja, har som... det. Nej, varken om Axel Fingal Wallenberg eller om Gustav Oskar Wallenberg eller ja, han Marcus Laurentius Wallenberg. Faktiskt inte. Deras namn nämns otroligt lite. Vad gjorde han... de egentligen <laughs> ens? <laughs> det är ju ingen som vet eftersom ingen som pratar. Nej, något. precis alltså. Men vi kan konstatera att så här 100 år efteråt så mår den familjen ganska bra och har närvaro i dessa länder via diverse företag. Så kan man säga och för att tala om dessa länder då så kanske vi ska tänka tanken då att det skulle kunna vara så att de här tre herrarna Wallenberg faktiskt kände till varandras existens. Vi ska nog inte utesluta det ändå. Nej, det nej. tror jag inte. Nej, faktiskt, alltså. nej jag tror vi Då, Så jag, jag tror vi sjunger Don't cry for me Argentina just på det temat alltså. Det är, det är klart att det gör <laughs> ja, det. För Argentina och det tar ni och slår Argentina hoblagen bara. Och, och sen hittar ni massor massa grejer där alltså. Det verkar ju som att man, det har. Ja, konstigt. Man kan bara kort konstatera att hela Sydamerika ser ut som en ja. investerfilial. Ja, Maduro vann presidentvalet i Venezuela. Ja, hur det nu var med det, men i alla fall. Vi ja, Vi gratulerar. Det vittnar valnämnden om efter att ha räknat 80 procent av rösterna. Därmed omvaldes den nuvarande ledaren för tredje mandatperioden i rad. Argentinas president Javier Milei sa redan innan tillkännagivandet till av de första omröstningsresultaten att han inte skulle erkänna Maduros seger. Venezuelas regering har rapporterat inblandning av många länder i presidentvalet och folkets rätt till självbestämmande. Ja, det verkar ju inte så roligt alltså. Och jag vet inte där vad man egentligen ska säga och man kan ju, man kan ju titta på det. Vi, vi drog upp det där för länge sedan alltså. Och ja, vad ska man säga? Nynäs Petroleum alltså. Och jag har lagt det i en kommentar under, om man kan läsa den här artikeln då. Och, och man ska väl kanske tänka sig då att det här har varit planerat väldigt länge. Väldigt, väldigt länge. Och att man har sett till och det, att man har kunnat göra så här beror naturligtvis man har haft Investor under allmänt tryck. Eller som är. Ja, skulle man ju nästan kunna säga. Så. Mm. Ett tillräckligt altruistiskt tryck för att man inte ska välja egoism. Ja. <laughs> så kan man säga. Det kan man göra, helt klart. Ja. Och den här oljan då som det handlar om när det gäller Venezuela och Nynäs. Alltså den här det är ju väldigt konstigt och Det här blir sån här bitumen som vi har tjatat om och Conny har seglat med och, och lastat och haft sig då, va? i massa spännande hamnar med lösaktiga fruntimmer. Och, och Ja, allt möjligt var det var där. Kurra så jävla... Jag säger, säger inget mer. Det som ja. hände i Kurra och det stannade i ja, precis. Utan det, det jag tog med mig därifrån. Det är klart. Ja, ja. Klart alltså. och, och problemet i Nynäs Petroleum startade i augusti 17 när USA beslöt att införa sanktioner mot Venezuela. Och jag vet inte, det är konstigt. alltså. Att han gjorde en sån miss, alltså Donald Trump. Mm. Mm. Eller, eller var det något annat? egentligen? Ja. Eh, Trump-administrationens åtgärd var en reaktion på den korruption och ekonomiska kollaps som drabbat Venezuela under president Nicolás Maduros styre. Sen dess har USA, via sin myndighet OFAC gradvis trappat upp sanktionerna. Det här, det här jag läser är några år gammalt, också, men det, det gills ju ändå nu liksom. Även EU har följt efter. januari 19 utlöste OFAC sanktioner som var direkt riktade mot oljebolaget PDVSA. Och, och det påverkar naturligtvis även Nynäs Petroleum som är inblandad i det här på något mystiskt vis i, i någon samgrej då med, Så man undrar ju det. Det måste ju ändå vara lite tur då. Att, att man har eh, från Venezuelas sida kontroll på sina egna borr och, och borrutrustning och Atlas Copco och, och sin egen kraftförsörjning och ja, sida, sitt eget nät och sådana här grejer och framförallt sina egna telefoner. Mm. Det, det, tur för. det måste vara lyckosamt alltså. Mm. Mm. Och det här blev ju komplicerat att sköta affärerna då och, och, med både kunder och leverantörer. Då. Ja, jag vet inte. Men det kanske var så att man red, redde ut det där. Det här är ungefär samtidigt då, eller 19 i alla fall. Det är definitivt samma år som det hände någonting i november. När man i öppet tog kommandot över, eller ja, man ju överrock kallar man det för ja. Precis, ja, ja. lill Vem vet vad som hände under den rocken ja. Mm. Ja. Mm. Men hur som helst, den här valvinsten verkar ju lite konstigt alltså, tycker jag. Ja, för, för, för Venezuela's opposition, då, den här ledarna Maria Corina Machado och Edmundo Gonzalez, dekla ja, de deklarar Victory, alltså utropar vinst i presidentvalet mot Maduro. Ja det där vet vi ju inte riktigt hur det blir men det, har det varit valfusk? Och, ja men tänk om det visar sig att det varit jättevalfusk där då? Ja... <laughs> uh. Ja det ska leda dit här mm. var, var, var någonstans har det inte varit valfusk den sista? Det... Men du vad händer om det börjar ju spåra ur så här dramatiskt i Mellanöstern, i Asien, i Ukraina och så vidare? Och så ska kamelen vill inte kanske stå med det där, så hon kliver av. Liksom. Ja. Ja, då får ju någon annan kliva in. Ja, men det går inte att göra inte president direkt. ju, sådär. Nej. Nej. <laughs> Nej. Det är en djupt olycklig situation nu. Mm. För några. Ja. Zelenskyj skröt med att han har Donald Trumps telefonnummer. Vi pratade med hans team och eh, mr Selensky skröt med att han har Trumps telefonnummer alltså. Och, ja, eh, mr Trump sa till mig att han var tillgänglig för alla frågor och att jag hade hans telefonnummer, eh, sa han till japanska statliga televisionen NHK alltså. Och Drogkoordinatorn uttrycker man från rysk sida då. betonade vikten av tålamod och diplomatiska påtryckningar för ett rättvist slut på kriget. Han uttryckte hopp om fortsatt stöd från Japan i återuppbyggnaden av Ukraina. Zelensky bjöd in Trump på besök av Ukraina och sa att han räknar med hans stöd. Vita huset reagerade med att förbjuda Zelenskis uppmaning ja, eftersom Zelenskyjs uppmaning då Kiev från alla kontakter med den före detta presidenten. Det var ju konstigt. Mm. Vilken reaktion. Ja, ja, vad varför drar de inte in Loganac då? Ja, det kan man fråga sig. Det kan man verkligen fråga sig. Istället för att förbjuda Donald Trump att hålla på och köra utrikespolitik så säger man Zelenski. Zelenskyj. <laughs> <laughs> ja, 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 ja. Jag skrev som sagt förra veckan att nu är tiden för optik för de hårdvaccinerade verklighetsförnedringarna. Ja, men lite så, va? Herregud, jag visste ju inte ens hur rätt jag hade. Nej, nej, nej. nej. Ja. Ja, nej, det, där är ju det lite... kommer bli ännu dummare här i tåget. Ja, ja, ja. Och, och det blir det nu. USA skapar nämligen ett militärt kommando i Japan för att motverka Kina. Ja, precis. Alltså. Det nya kommandot ska samordna militära operationer och genmanipulation på kineser då, naturligtvis, eftersom de... Så det. <laughs> Nej, det står inte det. Det står nya kommandon ska samordna militära operationer med japanerna, planera gemensamma övningar och delta i landets försvar under militära operationer. Washington tar steg för att stärka sina allierade Asien inför Kinas militära uppbyggnad, står det i den här artikeln då, i Wall Street Journal. Och, och det här ska man alltså minnas eh, sådana här hyss som man har hållit på med i, i värdliga tider i Japan. När det gäller brott mot mänskliga rättigheter och man ska komma ihåg det här med och Abes. De var i Japan innan och i Turkiet till och med. Ja, det där var... Mm. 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 <laughs> och det har varit en och annan serafimisk utmärkelse. Det har det. Mm. Jag räckte lite mig fan och fyllde 18 när Ja, så fick... det räckte att fylla 18 så fick man den. Där. Ja, konstigt alltså. Mm. Herr Eriksson tycker av uppenbara skäl för att höja temperaturen på den asiatiska teatern. Men kanske också för att hålla reda på eventuella Ronins. Om någon skulle få några idéer fritt spekulerat och det kan man väl kanske säga. Alltså. Ja för nu är det då den amerikanska militär och det är väl ingen lekstuge militär tror jag de sätter in i det sammanhanget. Och det är nog inga militärer som tänker sig eh, att den amerikanska konstitutionen är helt värdelös och den ska vi fucka upp ännu mer nu. Det tror jag inte heller. Hit, nej, de tiderna är nog förbi. Men ja, det kan man nog säga. Mm. Faktiskt. Ja. Och det är det jag inte ledsen för. Nej, nej, nej. Inte jag heller. En amerikansk bloggare jämförde Kiev med, ja, efter två år av rysk bombning och Gaza efter två veckors israelisk bombning. Och journalisten Jason Hinken ställer frågan varför förbjöds Ryssland från OS och eh, inte Israel? Ja, Det är ju lite märkligt kan man ju hålla med om. Det kan man mm. absolut faktiskt. Jag vet inte. Ja. Det är ja. Det finns lite olika sätt att se på det här. Det gör det ju faktiskt. Mm. Det finns ungefär lika många sätt att se på saker och ting som finns människor. Ja. Men det börjar ju bli lite löjligt. Man kan Det finns många sätt att se på det men de blir mm. färre och färre till antal. Ja olika. men så är det väl kanske. Ja. Ja. Faktiskt. Ah. Man skulle kunna säga att det blir större samstämmighet. Ja. Mm, vi tar lite ja. sarkasmer här nu då. Och det är alltså, eh, vad heter han, Dimitri Peskov heter han. Mm. Och okay. ingen eh, talar om mobilisering. Och, och ja, det finns inga sådana diskussioner sa Peskov när han fick frågan om möjligheterna till mobilisering i Ryssland. Och naturligtvis kom det inhoppade något troll där såg jag sen, men det får vara. De, de, kan för, de kan finnas för sparringens skull. Alltså. Så Ryssland ja, förväntar sig att Blackrock kommer eh, ge Ukraina till Ryssland alltså och ge upp sina hundratals miljarder som man investerat där och, bara för att Ryssland vill det. Kommer amerikanska militärindustriella komplexet att ge upp hundratals miljarder i vinster för, från kriget i Uri Ukraina på, på ja, grund av att cheferna inom det militärindustriella komplexet är bra människor. Man. Snälla! Och, och vä västvärlden kommer att älska Ryssland och ja, kommer inte längre infoga strategiska eh, eller insatser då för att besegra Ryssland. Det, ja. Ja, Det är ju klart att det är så då, cirka. det måste vara så. Det mm. måste vara så. Ja. Mm. ja. Ja, och så, så kommer någon, ja, någon Adam där då, som tycker att ryska mobiliseringslagen som trädde i kraft 21 september 22 är fortfarande aktiv. Den har till och med byggts på med andra lagar, bland annat 14 april om elektronisk inkallelse. Ryssland har mobiliserat konsekvent. Man kan väl säga så här att vi kan, ja, man har ju tömt fängelserna till exempel har man ju. Ja, man har tagit en massa människor som man har tyckt var lämpliga att kalla in. Mm, har man gjort. Man har sålt stora förluster. Ja, ja, ja. ja, vad är det där för typ av verksamhet jag. Tror? Fråga Oda. Ja, Denmark, jag, vet jag vet inte. Han kan ju en jävla. Ja. Ja, Ryssland måste, det kommer en Ulflu. Det är Ulf och eh, Flu. Ja, han säger att Ryssland måste det efter de ryska förlusterna i köttkvarnen i Ukraina. med är så enorma. 570 000 förlorade ryska soldater och officerare samt över 170 miljarder visuellt bekräftat. Ja, nej, inte riktigt, men... ja stort mörkertal liksom. Ja. Vad jag... är du har gått in? Ja, men det... Vad fan tror du? Ja, det... Ja, men jag kan ja, ja. ja, men jag låter dem stå. Jag tycker det är lite skoj ja, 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 för fan. Ja, med i Denals, så kan de ju ta Ja, precis, det kan man göra. Ja. Och eh, Rysslands heliga krig mot Amerikas förenta stater och NATO. Ja, för ja, Ukraina kommer att pågå till... Rysslands fullkomliga seger och Ukrainas ja, återvändande till Ryssland. och ja det, eh, Antingen kommer Ryssland bli med Ukraina eller så kommer inte Ryssland existera. Och jag tar för det direkt där 14 att det blir någon form av förvaltningsvariant på det här. Och, och, på hur stora delar och vilka delar som det var, vad det låter jag vara osagt. Men det är nog rätt säkert att det inte går att ha ett sånt stort område med de möjligheterna liksom bara liggande och drällande någonstans. Någon kan ju bli fast. Ja. ja, precis. Alltså. Ja. Mm. Och Vladimir Putin har träffat den här patriarken Kirill då. Och eh, ja, jag vet inte vad man ska säga egentligen. Mm. Patriarken Kirill, ja, han hängde en medalj på oh, the order of the holy blessed grand duke Alexander Nevsky av första graden. Mm. Ja, det, det är till att slå upp optiken ordentligt nu. Mm. Faktiskt, han var ju inte att träffa påven direkt. Vit, uh, <laughs> ja. svart eller grov <laughs> Ja, precis. Och mm. ja, Zelensky och Blackrock har ju skrivit ett avtal om skapande av Ukra Ukraine De Development Fund. Mm. Vill, ja, Och den, uh, ja. Den fullständiga försäljningen av alla huvudsakliga tillgångar som den ukrainska staten har. Mm. Från svartjord till elektricitet. företag till. äger ja. alla saker och landet och marken ja. så där. Är det ett land då? Ja, jag vet inte. Ja. Och, och man säger här då från ryssarnas håll i alla fall att ja, de har ingenting att sälja alltså Ukraina. Då, då finns det väl ingenting att diskutera om heller? Mm. Om de redan har sålt allt? Nej. Mm. Mm. Och, och, och dessutom som, så ja. Skulle då Blackrock, ska Blackrock rycka ut i krig då eller vem är det som ska försvara Blackrock? amerikanska befolkningen? Det, det, fanns, det, fanns, det, fanns, det fanns ju en tid faktiskt när företagen var de som hade arméerna. Men den gick ju förbi. Den är ja. ju slut nu. Liksom. Ja. Ja, Men det är den en det. som kontrollerar kraftförsörjningen och telekommer och de här grejerna, så spelar det, har Blackrock makten ändå? Liksom då, eller hur fan funkar det här? Ja, kan, den, det? här Är inte de beroende av... Blackrock, är inte en sån här investeringshistoria? Eller? Man har mycket aktier och sånt. tror jag. Så har ja, så, jag uppfattat ja. det. Vad händer om aktiekurserna på de aktierna faller så in i helvete? Då krymper ju Blackrocks nominella värde. Det skulle man kunna säga. Eh, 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 <laughs> ja. du, eh, skulle man kunna säga då att eh, om den som har styrning på marknadsplatsen kan påverka köp och säljkurser. Mm. Eh, skulle det kunna påverka Blackrocks ekonomi? Det är ju inte utan att då mm. naturligtvis. Mm. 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 Mm, det är ju det alltså. Det är ju konstigt. Och jag, men det, det här, det, här ja, det är också lite konstigt då Blackrock då att de, det finns en försäljningsplats för deras aktier. Men det är inget som Blackrock kontrollerar. Nej. Mm. Mm. Ja, ja det är konstigt när världen hur det är. Ja man vet ju inte. Faktiskt. Udda. Ja. Ja det, nu är det mycket udda. Fast mm. ganska tydligt. Ja. Med andra... Jag tycker det är mindre, tydligt mm. ju mer tid än går det. Ja, Med andra ord krig hemma eller inte alls drog jag till med här och eh, ja, det här är vad man har sagt tidigare alltså att Amerikas Förenta Stater vill inte ha krig med Ryssland. Ja, Men, men är alltså inte helt emot ett en kärnvapenkonflikt i Europa. Jag och, för så. Ja, men det här klarar nog inte Donald Trump och, och Vladimir Putin och Xi Jinping av att räkna ut. Så mm. ja, det är risk att det blir kärnvapenkrig i Europa. Alltså det är inte så att det ligger ett motbud då med de här medeldistansmissilerna som helt plötsligt... De har väl inte börjat fly inte aktuell, flyga? Ja. ja, de aktualiseras här nu ja. Mm. Och, och, Ja, vad ska man säga? Du, är det någon risk tror du att de talar om att men ni, det är, vi kommer kommer inte skjuta på er i Europa främst om vi bedömer att det är ni som ligger bakom? Då skjuter vi på den amerikanska kontinenten. Tror ni vi är dumma i huvudet eller? Ja, det är klart vi gör det. Ja. ja, och vi ser hur roligt er inhemska befolkning tycker det är, med lite inhemskt kärnvapenkrig. Mm. Krig med Putin eller fred med Trump? Ja. ja och... Eh, mm, jag vet inte, det, men Natos... Eh, som sagt, det måste ju upp på tå, alltså. Och den amerikanska befolkningen måste ha klart för sig att världskrig den här gången. det är inte ja, alltså, Den här gången får jag... deras territorium vara med i ekvationen. Absolut. Det ska alltså. de ha jävligt klart för sig. Ja. Det kommer de att få. Ja, det är inte mycket mer att säga om det egentligen. Ja, faktiskt alltså. Lite speciellt alltså. Och nu när man då stryker de här, för det kan man väl säga att amerikanerna gör då med medelstans. Eh, bärarna då som nu helt plötsligt kommer hopa sig där. Mm. Kommer de svara då tror du med, med kanske och, och de har ju någon ubåt liggande där borta och lite Säkert har de något mer som de inte talar om för det verkar ju jättedumt att tala om. Skulle att det skulle är... det kunna vara. Ja, ja. ja, faktiskt. Ja, nästan lite konstigt alltså. ja. Men du, på tal om dumt att tala om, det såg jag något löp här nu i, i, i helgen ju. På Expressen tror jag det var. Det var det här där Ukraina säger sig ha bombat i Ryssland vid finska gränsen. Jaha. Ja. Och under där stod det Ukrainska ÖB berättar alla planer. Och man liksom bara med slut! Kan inte skriva så nej det finns ingen över hela världen som berättar alla planer och absolut inte i Expressen. Nej. För helvete lägg av! Ja, det är ju ren ja. nu de här jävla rubrikerna. Ja. ja. Jaha 28 juli alltså igår. Dopet av ja rus. Ja, hur ja, går och för lägga på något Ja, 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 ja. men ja, 988 och vi kommer ju ofta tillbaka dit nu för tiden jävla ja. anledningen Det är kung Vada och det är den här jävla högomstenen om ja, jättekonstigt alltså. Ja, märkliga mm. Och han var ju en stor man på den tiden, den här Vada-gubben alltså. Ja, verkar så. Ja, verkar så. Och det här var att om det bysantiska riket, då? dopet av Ryssland då eh, ja, knöt ihop prins Vladimirs historiska val ja, och var av stor vikt för rysk historia. Och kristendomen etablerade sig själv som stat och förenande religion. Och dess bysantinska original förutbestämde ja, den väg som Ryssland skulle ta i det här som det starkaste fästet för ortodox kristendom. Mm, och Det blev en källa till dess identitet. Ja, vad fan ska vi säga? det Ja, Så att religionen är en stor del av identiteten mm. för, för folks, landets befolkning. Så, så är det definitivt. Det här skedde alltså 1988 988. Och han och hans... Vladimir och hans krigare då döptes i The City of Korsun, eller då som det idag heter, Cherson. Och det var själva centrum för det bysantinska territoriet på Krimi. Alltså, ja, inte vet jag. Det verkar ju jättekonstigt. Mm. Ja, och sen har det varit militärparad också då, eller så att säga marinparad, ska man säga, fartyg. Och, och Vladimir Putin. Ja, flottans dag. Ja, Flottans dag, ja, precis. Och det, det här med att hålla på med de här mm, missilerna. Ja, ja. Och, och det var ju amerikanska administrationen och den tyska regeringen som gjorde ett lite ja, anmärkningsvärt uttalande gällande planerna på att, ja, ja vad ska man säga, gruppera amerikanska långdistansprecisionsmissilsystem i Tyskland under 26 alltså. Och de här kommer kunna nå då stora ryska städer och militära, militära faciliteter och administrativa och industriella centrum och försvarsinfrastruktur. Och om man gör det här så kommer Ryssland att överväga att, ja, Överger det här moratoriet då som har varit och, och ja man kan väl eh, säga att då skickar de eh, vapen till Kuba. Så. Till exempel. Till exempel. Mm. Skitsina har redan fått. Ja. Men precis alltså. Ja. Och som sagt Erdogan tycker det här är speciellt. Mm bara rätt. Ja. Och, och ja, den här Axel Fingal Wallenberg, alltså ambassadör från Sverige. Hans mm. bror. Ja, Nej, det där är ju lite speciellt alltså. Valet är avslutat sex år och samma i något regimskifte. Vi vet inte helt enkelt vad det är. Det vi vet är att Venezuela har varit ett ständigt problem för. Ja, alla, alla utom de som har tjänat pengarna där. Ja, som man säga. Och Viktor Orban, han är inte klok. Han varnar för EU-död och en förändring kommer alltså. Jag är inte klok, karln? Nej, det är han inte. Nej, det kan vara så. Jag tror att han har lyssnat på mysen och blivit konspirationsteoretiker. Ja. Under ett besök <laughs> i Rumänien på lördagen varnade Ungers premiärminister Viktor Orban för den Europeiska unionens slut och utveckling av en ny Asienorienterad världsordning, rapporterar nyhetsbyrån AP. Europa har gett upp försvaret av sina egna intressen, sa han in enligt AP. En förändring som inte har setts på 500 år kommer. Och, ja, 500 år. 500 år. var, det lite. Ja, det var väl, Man kan väl nästan säga, men lite vid god vilja, så, där så kan man väl säga att det Ungefär när den svenska syndafloden rullade ut över Europa. Mm. 500 år, det är ju Vasatiden. Ja. ja, det var ju väldigt mycket med Vasa och det har ju varit massa sådana här grejer jo. med Vasa. I... Det, är, det är massa grejer i Europa. Det handlar om Gustav III bland annat. Ja, ja och massa... det, var, för det var lite grann om konfidensen och det där som jag delade. Mm. Eh, eller kanske att det gjorde det, det var som kommentarer tror jag förresten. Men ja. det vara. Igår du hade du något om Kina-slottet. Igår. Ja, just det. det var, precis. Det var Gustav III... Det var som uppförde det. Ja... Det där är lite lattjo. Vilken galen liksom. Vad, vadå? EU dödar? EU, vad, är det så, samma sak som jag menar då, eller? Ja, jag vet inte. Ja, lite åt det hållet är det nog, ja. Det kanske är det ja. ja. Men vi kan väl lägga till EUs död i nuvarande form och, tappningar, och tappningar, precis. Och så är det. Ja. Det, det är väl så det är. För jag menar det är ju inget snack. Det är klart att all, all Europa finns kvar och befolkningar finns kvar. Och om länder finns kvar det vet jag det får att se. men hur det än är så behövs det samma. Ja. <laughs> och City gör kalkyler som det börsarkyler som det är. Ja, religiöst värre alltså när den engelske premiärministern Starmer talar om att Israel måste vara, att de måste vidta alltså, omedelbara steg och åtgärder för att, att nå eh, eldupphöras i det här med Gaza. Mm. Det är ju jättekonstigt. Verkar det verkar ju precis som allt det där, allt kommer komma upp och det verkar som att City of London tänker fan inte betala en krona eller förlora en krona. Kan de undvika det så tänker de satsa på det. Helt klart, mm. Det är ju alltid varit mm. melodin så det ska man inte vänta sig. Det känns ju som att den här religiösa lojaliteten som man gör gällande finns då. Den där judiska identiteten då eller vad de kallar det för. Mm. Mm. Ja, men du, hur fan hur fan har man en kollektiv identitet? egentligen Den har inte alla sin egen. Liksom. Om det, ja, alltså, jag fattar inte det. Där. Ja, ja, nej, jag har aldrig förstått mig på det där med kollektiv. Det där är ju jävla bilhandlarfasoner. Ja, ja visst. Så kan man absolut ja. uttrycka det. Hästhandlare kallar det det. Bilden längst ner där blir lite kul. för Där kommer ja, kom Hassan Nasrallah med på hörn också. <laughs> Ja. ja, Nu vet jag inte vilken bild du är på. Ja, alltså, ja. Israel eh, godkänner då ja, hämndinsatser he mot Hezbollah. så alltså, det är en glad bild på Nasrallah. Det är jättekonstigt. Och Israel säger att de ska skjuta på mig. Ja, <laughs> ja, ja visst, alltså. Och det här sker samtidigt som Simone Biles då Eh, gör typ eh, fyra skruv på en dubbelvolt i fristående. Då, och så visar Larsa Talakahaca att han kan cykla på en cykel. Ja, den ena är tyngdlyftare och den andra liten en liten alltså. och, okay. och Det här är lite så udda grejer, men det verkar ha så jävla mycket politik. I allt det här. det Med OS också, ovanpå allting. den Första gången i världshistorien. Ja, jag tror det. Faktiskt, ja. Ja. Och, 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 och Kina säger att Nato profiterar på Ukrainas krig med Ryssland. Mm. Ja, jag vet inte. Ja, det är ju ingen ja. snack om att, att man säger att nu måste ni betala. Och, eller rättare sagt, ja. De, de drar in mer pengar från medlemsländerna helt enkelt. Ja, ja, just. Men det är ju en liten organisation det också. Mm. Det är det. Ja. En liten ja. smula. Faktiskt konstigt. Ja, det blir lite mm, speciellt. Ja, ja, det får man ändå lov att säga att det är hyfsat jävla speciellt nu. Ja, och vi kommer ihåg också hur det vintras när Xi Jinping och Putin träffades och, och de mm. sa rätt upp och ner att nu ändrar vi på saker som inte ändras på hundratals år. Mm. Sen kom hud eh, upp, alltså HMS hud? Det var lite, lite undligt alltså. Det var ju liksom en, ja vad ska jag kalla det för, det var en ikon. En Okej. symbol för de brittiska. Vad är det, engelska? Eller det är, är engelskt, ja. Sen hände något konstigt där, första slaget, hon hörde, det var inte hennes första slag kanske. Men i alla fall... Är det första eller andra världskriget? Nej det, det, svamp, det här var det. Nu gäller det andra världskriget, hon var ja. och sådär, Men, men ja. hon, däcket var ju klent och sådär så det var ju trä och så skitigt. Där oh, så, och, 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 och Hon träffade på Bismarck där. Och, och det gick det uh -huh. väl, väl så där. Det var ju liksom. Det kan jag ju tänka mig att det gjorde då. Det, det och... var liksom rätt mycket utskåpning alltså. Mm. Mm. Kan vart... jag undrar om det inte var så liksom att det fanns olika falanger i det här. Några var ju duktiga på elledningssystem Det är jag säker på. Och... Några byggde ubåtsbunkrar långt tidigare tid de borde ha gjort. Någon lät till och med svenska bolag tillverka sina fältartilleripjäser på licens eller lät eller vad man nu Det, <laughs> det lät ju! Ja, precis. Ja, och ni hajar liksom ja. ungefär mm. hur, hur det här också kan se ut. Eller mm. allt mer förefaller se ut. Sen var det Olga Tatjana och Maria Anastasia familjen mm. Råd, flickorna av där. Och den mordutredningen på, på de här den är ju fortfarande öppen. Ja, de mm. öppnar väl upp den för Ja, lite. precis. Alltså. Var, ja, det var så. Ja. Och med dagens... Ja, tekniken har ju gått framåt sedan dess kan man ju säga. Ja, men så kan man säga. Mm. Faktiskt. Det Och sen, nog mer sen kommer det en bild på fregatten Sundsvall, påstår de här. Och, och, jag vet inte, Sun tunn tunnlarna känner jag ju väl till sådär och, och hur det ser ut där. Och, och hur det här med att se, går in i berget och sådär. Men, men jag vet inte exakt. Det här är, är ju det som blev frigatter men jag vet inte om det där är just Sundsvall och jag kollade aldrig om det. Det kan vara den som he heter Charlie Gillacamp. Ja, Carls ah, mm. kanske är största rollen här. Nej, nej precis. Så. Ja. Och, och Det jag tänkte på var Visbyklassens jagare. Det, det, det verkar ju lite så där halvdumt kanske att skriva så. Jag Visbyklassens jagare det kommer jag inte ihåg riktigt. Så där. Men, mm. men, men, men... Ja. Och sen så kom en annan AB, då då, då, Hifumi, och, och vann guldet efter syran syrran åkte ut där. Alltså. Mm. Det är jävligt konstigt det här med svensk judo. Och det, här, allt det här. Det måste jag ju faktiskt säga. Ja, ja, jag vet att. Ja. Det... Jag hade ju aldrig reagerat på det om jag Det känt dig så mycket. Jag kan säga. Men ja, till och med jag förstår ju att det där. Och det är svenskt och det är Japan. Och det är... Ja. och det är ju gammalt det här samarbetet med japanska staten och så vidare. Mm. På ett tag, ja. Men man ska nog ha klart för sig att när man annekterade Krim eller där Krim om att gå med i Ryssland, mm. kanske vi snarare ska uttrycka det så. Då händer ju någonting inom internationell och Då sparkar de sin ständige hedersordförande som hette Vladimir Putin. Så är det. Så, så det nog finns det politik inblandad i det, måste man väl ändå säga. Ända uppifrån i alla fall. Ja, kommer inte mycket högre upp i mm. politiska kretsar faktiskt. Nej, man gör ju inte det. Man måste ändå anse att Putin tillhör det absoluta toppskiktet ja. av nämndens politiker. Sen delar jag det här tåget i sanden från dig. Mm. mm, det dök upp i mitt flöde en gång. Ottomanska, ett supply-tåg alltså. Ja. Lawrence of, där, Lawrence of Arabia. Och, och då tänker mm. jag på det arabiska upproret. 1916 det började där man enade Saudiarabien under huset Saud alltså och gav de religiösa tolkningsföreträderna till en annan familj. Wahab. Ja. Mm. Ah. Att man gjorde så. Ah. Mm. Och vad blev det av det? Vilka har gagnats av det över Nej, tiden? Jag har ingen aning. Det har jag. Men ja. jag tänker inte tala om det för dig. Nej. Mm. <laughs> det får du fundera ut själv. Ja. Ja Ja, ja. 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 Mm. ja, det... ja så tar man ner alla de här... Äh, äh, ja, vad ska man säga? pride från... Det får inte vara en massa sån här transor och skit längre. Det har ju slagit tillbaka så in i helvete tydligen. Vad konstigt. Mm, var jättesvårt att veta. Mm, helt ovärt. ja jag menar till och med Iran går ut och säger att det var för jävla Ja, precis. Jag så. menar det är det värsta muslimska landet i världen, ja. typ statsterroriststödda. Ja, och italienska premiärminister Giorgia Meloni vill mm. ja, återupprätta samarbetet med Kina. Och hon har skrivit under en treårs handlingsplan under hennes första besök till Beijing eller Peking. Mm. Du slott och krona där, det är mm. här det är här de här kommer och här ja, kan vi ju så. hur som helst lägga ett par timmar utan vidare. Ja lätt alltså. Det är väldigt utmanande. Lätt, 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 lätt alltså. Och ja det är otroligt. alltså när det kommer. Jag, var, jag har resten varit där på. <laughs> På, på någon, no, no, ja, på jag har varit på Konfidansen också, teatern där alltså. Men det var inte sin i helvete på sommarna så det kan jag ta om för okay. ja. Men... Med, eh, ja, men jag var, jag var på fest där också som... Det, ja, jag och mitt tillbehör var de enda svenskarna, resten var ryssar och det var rätt många människor. Mm. Faktiskt, det var inte bara något tiotal alltså, utan det var... Mm. Nog kanske... Ja. Tre siffror till och med. Ja, det var det kanske till och med. Ja, ja faktiskt alltså. Och, och det verkar ju som att det hör timing här Och ja, bordet kom upp genom golvet, säger Norberg som har varit där och tittat just alltså. Ja, och, och, och ja... Konstigt alltså. Konfidensen, eller konfidentiellt kan man heta det också. Ja. Jag, jag lånar kommentarer. Det här. Vid den här tiden var allt kinesiskt högsta mode och de ostindiska handelskompanierna förde in mängder av te, kryddor, siden, porslin och exklusiva konstföremål till Europa. Mm. Kina framstod som ett exotiskt sagoland och Kina slott fantasin om det mm. kinesiska. Mm. Inte ett jävla ord om vad som fördes in eller någonting. Nej. Nej. Vad tjänade Kina var det? Ja. Hm. Mindre än de ostinska kompanierna så mycket kan vi säga. Ja. Och här står, har du tagit upp det. Här tas då upp då det här med kopplingarna till Gustav Vasa. Som Gustav III använde sig av också i de mm. Ja, det här är, är. Han använder det som argument alltså för att få bönderna med sig. När han gjorde en liten kupp där liksom. Mm. 72. Ja, men jag vet inte. Vår svenska historia är vad den är och det gäller ju liksom att få ihop det här då. Nå, rimligt alltså. Men, men det verkar ju som att vi får en jävla hjälp från utlandet och inte minst från Ryssland. Ja, det är klart. Och det gör ju inte så mycket tycker jag. Nej, det är inget som står Det måste du erkänna. Nej, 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 nej. Jag är helt okej okay med det. faktiskt. Ja. Jag anser till och med att det behövs. Mm. Mm. Och... Eh, ja. Jag får väl säga grattis till Ara Abrahamian, han fyllde 49 häromdagen då, eller igår. Ja, det såg jag. Och... Jag får väl som vanligt erkänna att jag hade ingen aning om vad människan var ens. Jo, han hade ju det där... Jo, jag vet ju nu alltså. Ja. läst på honom. Det här med brottningsförbundet såna... och... Och, ja. Ja. och det är där, hela det kittet. Alltså när det är bedömningar, det är dumma bedömningar som fäller avgörande i mm. idrottsutövning. Mm. Mm. Ja, ja då är det är som det. Och, och man kan väl säga så här att det är jävla märkligt där. Med, med, med viss kännedom om både Jane Bridge och Mohammed att som jag har känt sedan ja, tidigt 80-tal i alla fall. Mm. Mm. Han, och, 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 Mohammed, då, han kom väl fyra eller femma på OS då. Det här var ju runt OS 2004 där någonstans. Men, men och då, de tillhörde spårvägen båda två. Och de kände förmodligen varandra lite grann alltså. Ja, jag vet ja. ju att det var i alla fall diskussioner kring de här sammanhangen. Och i de här sammanhangen om korruptionen och jag kunde väl bidra lite då kanske med, med lite viss kännedom om ja, då kommer nu Branting. Men jag kunde berätta lite om Tommy Torstensson och ja, mm, yeah. Björn Bull och, och sådana här gubbar. Det är inte en skoj att han heter Björn Bull, han heter verkligen det. Gammal känd förskingrare sådär. Alltså. Mm. Mm, yeah. ja. Speciellt som fan. Alltså. Sen valde jag att ta upp den här Henrik Tore faktiskt i Eriksson sammanhang det är ganska bra att, att mm. känna till. I, i det här. Faktiskt. för Det har ju varit lite... Det, det innebär ju någonstans att det har ju funnits en vilja att infiltrera och korrumpera så långt tidigare än vad vi tror, hela tiden. Och den där har ju slagit stenhårda klor i marken. Och sen säger vi väl grattis till Tara då, som vann Sveriges första gångs i Paris alltså. Och hon har tränat ihop med min son i Södra judoklubben innan hon gick till Stockholms judo. Och man kan väl säga så här, det är ju samma lilla fina gäng. Är det ju Stockholmspolisen, det är ja, Stockholms judo och det är Södra judoklubben. Det är så. Det är så. Det är så, liksom. Ja. Ja. Och, ja, jag vet inte. Det där med protesterna. och Det är inte precis så att Madame i fråga... Det är inte exakt första gången. Så där, men och, Att pappa dessutom... ja, Jag vet inte. Det känns som att det liksom ligger fanen med rätt nära att det ska vara någonting annat. där, alltså. Jag säger, att... säger jag inte att det är det, men jag har ju, nej, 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 det är jävla nej. svårt att värja, värja sig från intrycket. Alla bitarna kommer där. Liksom. Och, och mm. man, man kan väl säga som så att Jane Bridge som lyssnar i alla fall vad säger, på vad Arja Ann säger så, som, som bestämmer. Liksom. Och, och så, så. Och hon är kanske inte ser helt road av de här protesterna och grejerna. Så jag vet inte fan alltså. Konstigt. Ja, jag vet absolut inte. För... Mm. Ja, det är märkligt alltså. Ja. Jag aldrig varit intresserad av... Det kommer att visa sig. Mm. Jenny mm. Nordberg på jobbet med krattan, hela jag Men ja... Mm. Jag vet, hon är ute och kör med en jävla traktor nu och en sån här bakom sig. Ja, förbi jag vet. Alltså. Ja, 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 ja ja, ja. Det... ja. ja, jag vet inte vad man ska säga. Hur mycket kan hon provocera Trump? Jag... jag vet faktiskt inte. Det där. Är... Hur mycket kan kamelen provocera människor? Ja, Precis alltså. Mm. Ja. Och, och sen kommer brittiska kungahuset och det börjar flaggas för liksom, att ja, det kanske är dags att abdikera för Charles där. Och... Det var ett avsnitt i artikeln som jag la in det som här. Mm. Drottningen uppges ha haft som motto att hon måste synas för att folket ska tro att hon finns till. Mm. Kungafamiljen Windsors popularitet uppges därför ofta höra ihop med att de öppnar sjukhus och skolor, att mm. de deltar i olika evenemang, ordnar middagar, att de syns helt enkelt. Mm. Den enda gången i vår historia då monarken blivit djupt impopulär och det fanns en stor republikansk rörelse var när drottning Victoria drog sig tillbaka efter sin makes död. Mm. Och många politiker ansåg då att det var fullt möjligt att sig. Anders... Ja, vad fan är kungahusen utan media? Ja ja, ja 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 Det är lite som Det är dags tidigare. att fundera på det där. Ja. Vi kan inte vara vuxna människor kan inte ha den typen av löjliga det går ju inte. Då ska man åtminstone se till att det finns en ordentlig roll att fylla. Sen kan ja. vi väl kalla honom för president Vi kan kalla honom kungar och drottningar som helst liksom. Det är inte vi det, det som Men det är, är. Liksom... Nej, det är ingen jävla Disneyfilm det här. Nej det nej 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 Åh, <laughs> Jävla dum inte. Ja precis alltså, det går bort det. enkelt. Ja. Jävla Så man fan skäms ju ja. för Ja, jag vet inte helt enkelt hur, hur, hur det kommer så att det behöver vara så illa förutom då att den mentala dispositionen hos befolkningen inte har prioriterats i seende. Det, det är väl den enda rimliga förklaringen, ja, men så är det ju. Ja, ja det är faktiskt annorlunda. annan ja, ja, precis alltså. Mm. Och ja, Orbán i farten, Ukraina får vara buffertland och då undrar vi vad ska Sverige bli? Neutralt, avmilitariserat och denazifierat. Ja och, och i, i söndags, då, alltså igår, så står det så här i Svenska Dagbladet folket med röken om gräs. Lydia Wålsten och ja, man kan väl bara säga det att Stod... Söndagsläsning i Svenska Dagbladet. Dog ja, och, och det, det, det säger vad det säger alltså. Det gör det Det, det är lika bra liksom att mm. man... Ja. Och är det någon som undrar om jag tycker det är negativt så nej det gör jag inte. Jag tycker det är jättepositivt. Ja. Om det var någon som tvekade på det. Ja. ja, det var säkert någon. Hörde du. Ja, det tror jag faktiskt. Nej, ja, det kommer nu nya jag nu, titta, varje nu gång. tittar ju inte min mor på det här. Så det, hon tittar aldrig på sådana saker. Såna trivia, alltså. hon, hon kollar på Miss Marple, tror jag hon heter, och, och lite sådana där. Hon kollar, på, mm. hon kollar helst på engelska däckare som hon redan har sett. Det är bäst så. Ja, och katten. Ja. Så, då, ja. så kan det gå. Så kan det gå. Precis. Ja, ja. Långsamt blir en hel föräldrageneration medveten om att de ligger i otakt med tiden och att deras argument inte biter. Istället är det barnen som får upplysa dem om priser och påverkan. Man kan ha olika syn på hur frågan ska utvecklas politiskt, om Sverige ska gå samma väg som länder som Tyskland, Kanada och delstater som New York och så vidare, som har avkriminaliserat på eget bruk eller hålla fast vid dagens strikta politik. Men glappet mellan vad unga lever i för verklighet och hur den politiska klassen talar om frågan är inte oproblematiskt. För att tala Ulf Kristerssonska. I ett sunt politiskt klimat ska man inte behöva gå till fiktionen för att hitta sanningen. Nej, det kan man ju säga. Och kan. Ja. Jag vet inte. Lite halvlöjligt att Sverige är som det är naturligtvis. Men det är ju så många sammanhang. Så det, jag vet inte. Löjliga familjer. Mm. Och som sagt, nu börjar det bli några dagar. Det är 22 timmar sedan. Vi har inte ens kommit ett dygn i det här. i fredags vi höll förra myset. Vi kan ju se hur det går liksom. Vad det här slutar med liksom. Ja, och ja, det här det var ju en attack då från Hisbollah. Säger Israel. Och... Ja de säger ju det. Ja, och det... Och alltså, när man läser om det så tänker man Ispolla de måste ju vara totala militära idioter. Ja. Varför skjuter de på en fotbollsplan och dödar ungdomar? Mm. Är det för världen med sig eller? Ja. ja. Det är så jävla bottenlöst hjärndött det här mm. så. Överträffas endast av NMR i de sammanhangen. Lite så ja. Krossa, lite så, exakt Krossa lite så. homolobbyn skriker de. Liksom, bara. Ja Jesus fucking Christ. Alltså. Ja. Ja, vi, går, vi går ut och målar hakors på en synagoga så alltså, får ja. folket... Ja, yeah. alltså. <laughs> Genialiskt. Ja. Ja. ja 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 och Donald Trumps uttalande splittrar det tvetydigt här med... Ja han såg ju jävla roligt så till det, det de pratar om. Ja, ja, det, det, men hon, han, han sa ju så här då. Det är oklart vad Donald Trump menar, egentligen menar med sitt uttalande om att supportrar bara vill rösta på honom en gång, eh, sen aldrig igen. gång. Ja. Demokraterna hävdar att uttalandet är ett hot mot demokratin medan republikanerna säger att uttalandet handlar om hur Trump ska ena landet, skriver Washington Post. Och om vi säger så här då istället att om det är så att ekonomi faktiskt styr politik och privata intressen skapar i allmänna betalningsmedel till en kostnad av ränta så skulle man väl ändå inte behöva det här valsystemet överhuvudtaget. Om man byter ett ekonomiskt system och tar bort den här centralbanken och tar bort hela det här larvet med alla de här kulisserna. Så skulle det, så skulle det faktiskt kunna no. Ja, ja, ja. ja. Och, och sen måste det nog vara Staten som står för myntandet egentligen, eller myntningen, slår slå mynt. Och det ska inte vara någon jävla räntebelastning på betalning som fan. Nej, nej, jag. nej, det blir inte så bra. Nej. Nej. Det är två saker, ingen räntebelastning och staten måste faktiskt sköta myntandet. Ja, och, och kanske rent av betalningsinfrastrukturen också. Det vill säga det att de samhällskritiska funktionerna ska helst inte eller kan med fördel låta bli att ligga i privata intressens ja. händer. Eller som Kristinsson uttryckte det så de kanske ska ingå i den formella staten. Mm. Men det gör de inte nu vilket han påpekade. Ja mm. Precis Så är det ju. Mm. Det tycker jag faktiskt. Ja och som sagt, det vet ju inte till sig vilket väsen det blev kring det här. Det är... ja, Taraprestationen. My, my, mycket judoväsen är. ja. ja lite... Kraftigt mycket. Mm. Ja, faktiskt. Ja. Det där är speciellt alltså. Det på ganska rejält. Ukraina kommer på fred eller ingen fred överhuvudtaget, säger Financial Times. Så Ja, vem vet vad det blir kvar av Ukraina i den meningen? Det återstår att se. Men, men neutraliserat, avmilitariserat och avnazifierat kommer att bli med Sverige som förebild. Det är helt jävla säkert. Vad det sen vi... innebär för Sverige och det tillvägagångssätt som ska användas för. Det att vi implementera. Ja. Det lär vi bli varse om vi säger som mm. så. som alltså. vi vill eller inte. Ja. Så. Ja, faktiskt alltså. Naja. Mm. Och Swift är borta och Brexit tjänar er officiellt skapande av ett Swift-liknande Swift finansiellt system. Ja, men så... det har nog ingen större betydelse för någonting. Så... Nej, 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 nej. Det kan vi liksom bara mm. swish. Ja, ja. <laughs> ja, det är fantastiskt. Mm. Ja. ja. Ja det är, det är liksom lite udda måste man nästan säga. Mm. Ja, mm. Och att det inte händer inte varje då att vi får ett parallellt mm. nytt ekonomiskt system jämsides med mm. ett havererande gammalt. Det, och, så och det är ju lustigt det här med Donald Trump. Republikanernas presidentkandidat Donald Trump höll tal i Florida till den konservativa religiösa gruppen Turning Point Action. Push, eller han uppmanade sina väljare att gå och rösta. Eh, kristna, gå ut och rösta. Bara den här gången. Ni kommer inte behöva rösta mer gånger, eller göra det igen, säger han och fortsätter. Om fyra år kommer ni inte behöva rösta igen. Vi kommer att ha så bra uppskattat att ni inte ens kommer behöva rösta. Nej, det är väl det, det, det här röstnings Det där är ju konstigt att vi ska behöva hålla på med det. Mm. Att inte det här ska kunna... ja, ske. Alltså det, det är konstigt ur så många perspektiv. Så liknar ingenting. Inte minst det är då att det ska ske var fjärde år. När du har företag som har hundraårsplaner. Mm. Igen bara lägg av för fan. Vad är det här för dumheter? Ja. Och då har jag inte han sagt något om ekonomin ännu. Och skapande Ja, Men det är ju konstigt det där alltså. Att inte alla vill köpa att det är så alltså. mm. Helt obegripligt att folk kan tugga i den där jävla skiten och tro på det. Ja, faktiskt. Helt alltså. obegripligt för mig. Mm. En rysk flygbas på Kolaaluina attackerades av ukrainska drönare. Säger Ukraina, ja. Jag har inte hört Ryssland säga något om det. Äh, äh, och det där det var alltså igår då? Ja. Åh. Eller förr och till och med kanske. Ja. Och den här gyllene kalven som sitter på den här det här ceremoniköret där med, med OS, det, det gick ju inte bra alls. Gjorde det? Jag vet inte. Det... Ja. Det blev liv och väsen i alla fall. Ja, ja, det blev det absolut. Alltså. Mm, absolut. Mm. Helt klart. Faktiskt. Och som sagt var Till och med Iran gick ut och fördömde mm. det där ja. drivandet med kristendomen. Ja... Mm. ja. Och sen stod en annan, hon, den är Alice uh, Move till eller nåt sånt. Där, hon tyckte det stora problemet var liksom inte att de hånade kristendomen så det stora problemet var att det går inte att håna muslimerna på samma sätt. Nähe. Och en annan så problemet är alltså inte viljan att håna eller viljan att bli hånad för den delen mm. också. Det är inte problemet. Mm. Problemet är att vissa går inte att håna för då blir de sura. Mm. Hela huvudet fullt med hjärnavärk. Ja. Synd hon inte använder dem. Och. Ja. Nya förslaget kan bli ett förbud mot alla betalsätt och ja, jag vet inte vad man ska säga. Jag skrev att man behöver man ens kommentera det här med och Ja, det svenska låter lite största givare till ideell sektor. Hur mycket pengar tvättar man genom det här? Och, och Cancerfonden, Världsnaturfonden, WWF och Sveriges Statsmaskin och så vidare i de här sammanhangen. Det är ju stor, enorma tvättmaskiner och ingen kan ju ha missat det här med Hillary Clinton och Clinton Foundation, Tahiti, barnhandel och så bla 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 bla. Jo en kan ha missat det. Han heter Anders Årbrant och han är VD för Braskodlotteriet. Han ja, har missat ja, det. Ja, möjligen. Mm. Ja. Mm. Och han känner inte till det här med smurfing alls? Nej, han har ingen aning om vad det äh, är för någonting. Äh, mm. Det är alltså när man har många små betalkällor som finns i bara i dator. De finns inte ens, Det finns inte ens fysiska personer i verkligheten. Oftast mm. inte, några kanske är det men inte många. Ja, vad fan borta i USA. De hade, det var någon, ja, några då De skänkt fem dollar någon gång. Men de skänkte en gång, sen har de kopat identiteten och sen har de varit matat in en massa mm. dagar. Mm. Och inte tjänat några pengar den, heller. Nej. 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 Så personen i fråga finns ju men många gånger är de inte ens medvetna om att... Och att Kamala Harris fick hela kassan av Joe Biden där, det var ju jävligt konstigt för så får man inte göra. <laughs> <laughs> Man får ju tydligen inte det. Nej. Men så här i exponeringstider så är det sånt här man förväntar sig dyker det upp. Ja. Mm. ja, det är ju konstigt. Och i Sundsvall, man ska lura till sig miljoner. Jag fick fan spaden det. när jag fick in på det där alltså. Ja, ja. jag menar vad fan betalar de för? Exakt så. Vad i helvete betalar de för? Ja. Ja, kom här och hota mig att jag ska spela bilder på det här när du pedofilierar dig. Ja, ja. Kom med det så ska du få se. Här blir det inte en liten krona utbetalt. Det, det kan bli betalt med 90 i kronor. Småsnytingar ja. kan det bli alltså. Ja. och halsbarkar. Ja, precis alltså. Ja. Ja. Men jag, jag, jag får ju bara känslan av och, och, avslutningen är ändå... Det bästa, alltså, sista meningen, är ju bara att liksom. mm. Rättegången kommer att ske senare, någon annan gång eller vadå? Vad menar de egentligen? <laughs> <laughs> de menar väl att den sker inte just nu. Nej, men vad fint. Liksom. Men de, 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 här, de här grejerna och det har inte varit någon rättegång, och, men det här kör de upp ändå. Mm. Ja, Det känns ju som att det kommer något mer alltså. Det kan inte vara riktigt allt det här alltså. Nej det verkar, det verkar fin. Det saknas någonting i det här. Ja. Det det, fan. Ja, faktiskt. Ja. Vi håller lite kommentarer här, jag vet inte vad man säger. Är det början på att ta upp och exponera hållags business eller bara everyday Sundsvall? Ja det kan man ju ställa sig frågan här snart. Ja. Urban undrar sen, ja, ja det Ja men han är inne på det också. Vi ja. ja. någonting <laughs> också. Vilken ja. anledning Vill de rädda och betala utan, mm. Ja. Nej det här ja. tycker det verkar konstigt. Och så, alltså är det bara jag och Kalle Blomkvist som tycker att något inte stämmer? Nej Urban det är det inte. Jag håller med. Ja. <laughs> alltså, vi är ett i Ja, alla fall. ja jag, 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 jag delar den också. Ja. <laughs> ja. ja. Ja, och och, och Vans backar inte för Cat Lady-uttalandet. Ja, jag vet, inte. Det här med, jag vet inte. Det känns som att hela den här Pride-prylen och genusskiten. Alltså det, det är så jävla intellektuellt dött. Jag, jag, jag känner lite sorg liksom över att ja, kvinnorna ja, det, det... inte ställer sig upp liksom ja. och, och krigar för sin sak. Vad är det här för jävla dumheter? Mm. Absolut. Jag menar det är, det är bottenlöst dåligt. Ja, alltså. det, är, ja. det är det verkligen. Men det, mm. det mest skrämmande är väl tycker jag när man ser det är ju framförallt många kvinnor som står upp och försvarar sånt här. Ja. Skängdådsflaggor och... och, Fan. och ja, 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 visst. Och sen har vi kommit då till eh, Jordan Peterson och hans visioner. Och ja, vad ska vi säga? Det, det är i alla fall tacksamt att han är på bollen i det där alltså. Och inte och... helt förvånande heller. Nej, nej precis alltså. Det, det är inte det, det. Så... Ja. Det, det är viktigt det här att skrapa på ytan till sig själv. Ja, alltså. man, man, kan, man kan sammanfatta det så här. Det, det är en jävla skillnad på att göra saker för att bli glad och göra saker för att du är glad. Ja. Det, är det. det är också med visionen att göra. Mm. Ja. ja, och sen var det sådana här Pride eh, sista måltiden och så. och Ja, som sagt, ja. där är nerplockat nu faktiskt. Ja. Det, det hade nog den här funktionen. Skulle ha. Ja, det hade nog, verkade ha det på en gång alltså. Det, det måste mm. man säga. Och sen har vi den här tyska legosoldaten som döms till död. och gråter i ja. delar och så. Mm. Ja, jag vet det. skulle han ju tänkt på innan. Ja, det skulle man ha gjort. Men och sen kommer... Det här är konstigt också. Faktiskt. Det här är jävligt konstigt. Denna dag 1709, alltså, här ett sedan. Efter segern vid Poltava gick Peter den första triumferade in i Kiev, där han stannade en månad för att återställa ordningen efter Mazepas svek. Dekreterna utförda förbjöd storryssarna att förebrå sm småryssarna för att de förrådde <laughs> Mazepa. låter lite kul. Storryssar och småryssar. Ja, storryssar och små, ja. Ja, ja storsvenskar och småsvenskar kanske vi ska införa. Tidigare 23 november 1708 förbannade den ryska ortodoxa, ryska ortodoxa kyrkan för alla tider Hetman Matsepa En förrädare mot fosterlandet som länge varit en av ryska kejsaren Peter den förstes närmaste medarbetare. Matsepa ställde sig på den ryska, ryska statens fiendes sida i norra kriget 1708. Svenske kung Karl XII avrättades den 26 juli 1708 på order i närheten av Bila kyrkan den lilla ryska översten Vasilij Kozhubej som försökte informera Peter om Hetmans svekar. svek. Och, och det här är ju lite speciellt, alltså, för tittar man på Karl 12, så eh, jag har bestämt för mig utan att få var sådär jätteosäker. Alltså, det fanns till och med en likfärd där vill jag minnas på en stor målning. Och det visar sig här i svensk Wikipedia i alla fall. Så, så, ja. e Jättemärkligt alltså. Ja, det är där. Jättekonstigt mm. alltså. Mm. Ja, 1718 Fredrikshall. Ja. Mm. gick hem med Karolinemarschen där över Jämtlandsfjällen. Mm. Mm. Märkligt det där alltså. Det är tio år efter 1708. Mm. Det tio år före. Mm. Men han var ju utomlands hela tiden där så det brev, men han inte kan komma hem och han redan död. Liksom. Ja, man vet ju inte riktigt, det är jättemärkligt. Nej. Det kan ju vara så att vi har haft de här fina ikonbilderna och, och ja, att det, tänk om det blåser allting. Hur, hur det, det är ju inte den minsta blåsningen i så fall. När jag Nej men han har redan varit död i tio år. Alltså. Ja, om det är så. Om det är så. Varför skulle ryssarna skriva något så jävla tokigt? Ja det är just det. det är... Varför skulle de skriva något sånt där? Alltså? Det... Ja. Blir det krig? Mm. <laughs> <laughs> det kan du ge dig fan på att det blir. <laughs> ja men eller hur. <laughs> Ja ah, det där är liksom ja. Ja. Det blir ja. krig i huvudet på folk i alla fall. Ja det blir det i alla fall. Det är helt säkert. Och, ja. och, och man, för det här dök ju upp, det har ju dykt upp flera gånger nu alltså. Okej, okay. mm. men det är första gången jag ser det. Ja. ja det här är ju liksom lite konstig pryl. Ja, Känns det, det som att Kreml går ut på sånt där liksom utan anledning? Utan att ut... Ja vi vet ju ingenting för vi var varken levde då eller var så insatta i då dåtidens informationsrörlighetsprinciper. Det enda jag vet är att det där stämmer inte med de uppgifterna jag har fått lära mig hela mitt liv. Ja, men så ja. Mm. Det är mm. det är. Och så vet jag en annan sak också. Det har ljugits en hel del vad det gäller historiska skeenden. Ja men inte så ja. När Nej, det gäller de här Nej, men så ja. Det är rökstenar, det är kung vadar, det är, det är, ja. är bottniska handelstvång. Ja. Mm. <laughs> you name it. Ja, det är jättekonstigt alltså. Mm. Du har ljugit som allting. Det var tur inte ljög som det här också. Mm. Oh. Ja, krigarkoningen. Mm. Oh. Ja, han är ju en ikon. Ja. Oh. En sån jävla hjälte alltså. Ja, mm. Mm. Oh. gud vad dum i huvudet man ska känna så här. Oh. Om man har hatt han som hjältekung och stått mitt ja, Det är din superblåsning det. Ja. Ja, det är nog bättre att stå och skrika på homolobbyn ändå. <laughs> med det elaka skrattet kära vänner så tycker jag att vi har gjort vad vi ska idag helt enkelt. Och, och, ja. Vi har gått varvet runt och det blev ju en stund här alltså. Helt klart. Oh. Och, och, och nu är det ju, vi är där nu alltså. Så att eh, det kan komma blixtsnabbt på och det kan bli rå alltså. Det vet inte vi riktigt innan. Det ger, ger sig. Ni ska ha en fantastiskt trevlig måndagkväll. Och, och ett jättestort tack. Ett jättestort tack som sagt mm. då, För allt mm. ni är och gör i det här alltså. Och på onsdag kommer vi prata lite mer om centralbankerna, men, men det beror ju naturligtvis på vad som har hänt också. Det här med, monet, med monetärmekanik och skuldmättnad. Det, det finns material att titta på och sätta sig in i. Och det gäller alltså att förstå det här med att det är kreditcykeln börjar inte i Riks alltså. Det börjar med långivningen, ingenting annat. Det andra kommer efterhand alltså. Så. Mm. Det ligger uppe på för att dölja grunden. Ja, precis. Men allting som kommer efter grunden ligger uppe på för att dölja det här. Ja, givetvis. Ja, ja. ja, Ni ska ha det största tack och så hörs vi absolut. alltså senast på onsdag. Tjingelingis.